Jaha, klockan är lite över sex och vi samlas här för att KSAK och DMs andra föredrag för våren ska gå av stapeln. KSAK och DM, det betyder Kungliga Svenska Aeroklubben, direktanslutna medlemmar. Och det är vi som är till åren komna här som tycker om att prata om flyg och så vidare. Och det är alltså tre stycken föredrag på våren och tre stycken föredrag på hösten som vi bjuder på. Vi har tyckt att det är väldigt viktigt om våra medlemmar som inte kan komma hit därför att de bor långt borta eller upptagna kan följa det här via nätet. Och det är det som vi håller på och visar just nu och prövar hur det fungerar. Det har gått bra tidigare och vi får hoppas att problemen löses även den här gången. Jag brukar ibland för nöjes skull fråga hur många av er är medlemmar i KSAK och DM upp min hand. Ja, det är ganska många. Flygtekniska föreningen upp min hand. Och flygande veteraner upp min hand. FFK upp min hand. Ja, vilka har jag glömt nu då? Flyghistorikerna upp min hand. Ja, ni tycks vara med i väldigt många föreningar. KSAK utan att vara med i DM. Just det, det är de som är aktiva piloter, ja. Jaha, nu ska vi börja prata om spännande saker. Och jag tänkte låta Rolf Björkman, som är vår generalsekreterare i KSAK, ta över mikrofonen och presentera sin gäst idag. Rolf, varsågod. Ja, välkomna allihopa och välkomna ni som sitter ute i landet, ett antal hundra eller tusen eller vad det kan vara, och så följer det här direkt. Förhoppningsvis har ni ljud, men har ni inte det, beklagar, vi får se om vi kan ordna det efterhand då. Men kvällens föredrag i alla fall, det hålls av årets flygare 2015, Johan Wiklund. Och varför han blev årets flygare då, det får ni strax höra och bevis för. Ja, Johan, varsågod. Tack så mycket. Det är jätteroligt att få vara här. Och särskilt av den här anledningen som du nämner, Rolf, med årets flygare. Det var inget jag hade tänkt. Jag hade inte tänkt medaljer och jag hade inte tänkt den äran och berömmelsen, utan jag var väldigt bara fokuserad på min upplevelse och det här äventyret Cape to Cape som jag genomförde förra året. Och jag vill passa på då bara direkt att tacka KSAK för det stöd som mitt projekt och jag fick under hösten. Vi träffades väl för, var det ett knappt år sedan, ett styrelsemöte. Det jag glad i hågen kommer till Stockholm och jag försöker finna lite pengar och sponsring till allt det här. Och det var nog lite tveksamt mottaget. Det kommer en okänd flygsaskapten som ska ut på äventyr. Och det var inte helt säkert hur det här skulle sluta. Men det kan jag förstå. Jag hade nog varit lite skeptisk själv om jag hade mött den där personen då. Och det är lite lättare efteråt. Det här med äventyr låter ju så spännande. Det gillar väl alla. Inte bara flygare. Men det är ju någonting med äventyr också, att det är någonting okänt. Man stegar iväg i okända riktningar, man har inte kontroll. Och ibland känns det som att det där passar inte riktigt ihop med det sätt vi lever på just nu, 2015-2016. Vi har kontroll på allting, så att säga. Men det är spännande när man då har överlevt och flygmaskinen är hel och jag är hemma igen och kan berätta om det här. Men vi sätter igång, nu ska vi se om jag kan få tekniken att fungera. Jag ska väl bara kort presentera mig då. Jag är väl lite okänd kanske. Man kan fråga sig, vem är Johan Wiklund? Och den här bilden säger lite grann om det hela. Det här är taget på Kastrup. Vi har en jättefin terminal här, Lauritsen-terminalen. Och det här är min bistra chefspilot som knappt gav mig tjänstledigt de här två månaderna jag behövde i höstas, september och oktober. Men den här entusiasmen som är kärnan i äventyr och i det här projektet tillsammans med den här 80 år gamla Grand Old Lady, den har öppnat några dörrar. Jag tror jag fick tre kramar av Peter Hylding, min chefspilot, den här eftermiddagen. Och egentligen kunde han inte ens närvara, men han dyker upp. Och alla har det där leendet som jag då också har burit med mig under hela resans gång. Men jag är 48 år gammal, jag bor i Limhamn, eller på Limhamn har jag lärt mig säga. Och jag jobbar alltså som flygkapten i SAS. Jag har gjort det sedan 89. Så det har jag gjort länge. Jag har gjort lumpen på ubåt. Så jag var på HMUB Najad 87. Jag skulle bli officer också. Ett intag där december 87. Och gjorde provtur med mingördel.
Och jag har även flugit helikopter i armén. Fick en kurs 95. Så arméflygare på den så kallade piskuren. Helikopter 5. Vi skulle få lite bättre helikopter sen, men det där avvecklades dessvärre. Och jag har fått lite hjälp med några titlar här. Det står norrländsk skåning, obotlig äventyrare, pilot, och så finns det en bok med Biggles här som flyger söderut. Ni känner säkert alla igen den där boken. Jag är född i Kiruna, Jukkasjärvi, 67. Och redan när jag är 5 år gammal flyttar vi till Åhus i Skåne, så jag är uppvuxen i Skåne. Och på något vis kan jag känna lite grann att jag är på väg söderut. Jag tycker det finns bara en riktigt bra riktning, och det är 180 mot värmen, så att säga. Och efterhand som man blir äldre så får man bara ännu mer lust på värme. Och jag är väl en liten sån där, jag är väl egentligen ganska trygg och ganska förnuftig person. Det är så man får jobb i SAS, antar jag också. Men jag har ju en äventyrlig sida. Det här båten, det är jag och brorsan som står här framme. Vi är på Bäckoi, Norra Grenadinerna. Jag skilde mig slutet på 90-talet och köpte en båt. Sålde huset, gjorde den här klassiska Västindienresan tur och retur från Malmö. 10 månader ute, 12 000 distansminuter, 100 dygn till sjöss. Min fru, min fantastiska fru, som har lärt känna mig någorlunda, hon menar på att jag har någon slags 7-årscykler där jag får en dipp. Det går ganska bra under ett gäng år, men så kommer den här frustrationen när man vill ut och göra någonting äventyrligt. Så nu undrar kanske alla då, vad händer om 7 år? Men vi får väl se, eller 6,5 år här, vi får väl se. Och jag har ju också vuxit upp med Biggles. Det här är ju pojkdröm, och jag vill helst inte säga pojkdröm, för det är inte bara grabbar som ska hålla på med drömmar, utan pojkdröm, flickdröm. Och jag har ju vuxit upp med de här reseskildrarna, Jules Verne, läst jättemycket böcker. Så det är väl i stort sett mig här. Och ni ser min kostym också, jag har tagit tillfället i akt och sätta på mig det flygutstyr jag hade under resan. Den här ullkostymen, tredelade. Det är samma kängor, de är lite trasiga för jag har haft skruvar. Man sitter med sidorodret inmått, så jag har haft en förbaskad skruv här som har skavt på den sidan och på den här sidan. Jag ska försöka få det lagat. Jag har min flightbag som var med också på hela resan. Som har fått följa med som en flightbag med lite utstyr och kartor. Och nästa rubrik, ja, det bästa med mig, ja, det är min familj. Ska man vara ute på sånt här så gäller det att ha en väldigt bra bas att stå på. Och dels kan man ju vara väldigt stolt över att vara svensk. Vilka fantastiska möjligheter vi har. Man kan bara börja med det här passet vi får utlevererat. Där jag tror man öppnar upp i vart fall 155 länder. Det är inte vi det land i världen som har flest länder öppna. Och då har ju med vår neutralitet, våra sätt att leva och vår politik som har gjort att vi är kompisar med de flesta, så att säga. Min fru Lena som har stöttat mig i det här, och som min dotter och min son. Sonen är 10 och dottern är 11, och min mamma som är från Skellefteå. Och ni ser vad bilden är tagen i återigen. Jag är väldigt stolt över den här bilden också, för det här bakstår den här bas 330. Vi fick låna den i 10 minuter. Vi står där borta på Lauritsen terminal och ser hur de boxerar den här 1,5 miljard kronors maskinen får vi låna. Bara på grund av entusiasm, och det är min entusiasm och projektet i dessa bistra tider för flygbranschen, där man bara räknar kronor och ören, så att säga, så finns det går det ändå att tränga igenom med den här entusiasmen. Och nu kommer det en liten halvjobbig bild här. Nu gör jag som Astrid Lindgren. Jag såg en intervju med henne. Hon ringer sina systrar medan hon levde. Och då började de tydligen alltid med att säga döden, döden, döden. Så man fick det här tråkiga överstökare. Och jag tar med det här lite grann, för att jag ska ju prata om ett äventyr, men jag ska ju prata om en resa. Och för mig börjar min resa här, 17 maj 2008. Då havererar jag en Tigermott utanför Staffanstorp, utanför Särslöv. Jag krossar ryggen, bryter fötterna, sliter av höger hälsena, får ett antal skador i ansiktet. Jag är nu stelopererad med 2 titaniumstänger i ryggen och 8 skruvar. Jag har fått bägge fötterna ihopskruva. Jag har den här klassiska The Airman's Fracture. Det sitter ett mellanben som ofta knäcks när man sitter och håller emot och havererar. Vi hinner inte. Det här är ett föredrag i sig.
Den här innehåller otroligt mycket intressanta komponenter. Men jag vill ta med den för att min resa startar väl kanske i den här punkten där man inte vill någon medmänniskor ska hamna i. Eller piloter. Den här punkten där jag inser 3-4 sekunder innan det smäller att fan dör jag. Och den där punkten där jag upplever att hjärnan hoppar från ett vanligt medvetande till reptilhjärna. Jag är plötsligt det djur, människa som är våran grundkonstruktion så att säga. Jag minns allt till det släcks ner. Och där har jag ju då också tagit med mig någonting att det här omkring att vara rädd för döden ska man ju inte alls vara. Jag är ju mindre rädd för döden efter det här. För den ska vi inte bekymra oss över. Det tar bara slut. Det släcks bara ner och det gör inte ont alls. Vi ska nog vara lite mer rädda över hur vi lever vårt liv. Och vad vi fyller det med så att säga. Så vi tar hand om den här gåvan vi har fått. Kort. Jag är på väg hem efter en flyguppvisning och busflygning på låg höjd som jag inte brukar ägna mig åt. Slutar med en väldigt olycklig manöver på låg höjd. Och från den här punkten där hjärnan hoppar i reptilhjärnemod så lägger jag instinktivt roder för flottspinn mot skev full höjd, trottlar av. Och det här är inga medvetna tankar och mina tankar kring reptilhjärnan är ju att har man varit och nuddat vid en tanke någon gång i livet, man har nuddat den en sekund, har man bränt fast någonting, en tanke bara varit och snuddat. Så finner hjärnan, om det är det förnuftiga utvägen i ett överlevnadsläge, då finner hjärnan det. Vi får en sån kapacitet i det där läget. Det är det jag lägger. Det kanske bidrar lite grann till att lindra nedslaget. Men på natten, två på natten, när jag ska opereras 4 timmar, då säger läkaren till mig, räkna inte med att jag klarar dina ben. Du hamnar eventuellt i rullstol. Så trassligt såg det ut i min rygg. När jag vaknar 4 timmar senare, ni som har upplevt narkos, man släcks ner, tänds upp. Så ser den här läkaren, han tar av sig sitt munskydd. Och så frågar han bara, kan du fortfarande röra dina fötter? Och jag minns att jag låg och tittade på mina fötter och så kunde jag vicka på dem. Och så ler han och så säger han, du kommer att bli helt återställd. Och här startar också då en resa. Man talar om för mig att räkna med ett år innan du känner att du är på fötter. Flygning, frågetecken. Och här är väl en del av en beskrivning av mig kan man säga. Det är ju ett slags jävla ranamma. Jag besitter en hel del envishet som jag har haft en enorm nytta av under det här projektet också. Men jag bestämmer mig omedelbart. Jag är så besviken på mig själv, hur jag har flugit och vad jag har ställt till med. Och min familj, söndag morgon, pratar med haverikommissionen. Senare på kvällen där så brister det lite för mig. Det är en sjuksköterska som tar mig i handen och bara upplever hur frustrerad jag är. Där kommer de där första tårarna där man på något vis accepterar att man har misslyckats. Och det här med att misslyckas är också ett nyckelord och det är kopplat till projektet, men jag kommer till det. På tisdagen kommer min familj, min fru har ju varit där redan på natten. Och då kommer mina två små barn. Jag har en 2-åring och en 3,2-åring och mamma som står och tittar på mig när jag ligger trasig i den här sängen. Och så, jag kommer aldrig glömma min son. Hans haka är bara hur långt ner som helst. Hans mun är bara helt öppen när han ser pappa. Så släpper han mammas hand, springer fram till den här sjuksängen, klättrar upp, lägger sig på min mage och så kramar han bara om mig så här och släpper den till taget. Och där var jag. Jag pratar om att det bästa med mig är min familj, men vilket enormt stöd man har i en familj. När det går dåligt också ska man vara där för varann. Och då påverkar man ju varann också. Går det dåligt för någon i familjen så påverkas vi alla så att säga. Men man håller ihop. Jag har varit med om det värsta. Då vill jag lite stolt berätta också. När det hade gått mindre än 6 månader efter 17 maj, då sitter jag i uniform. I en MD-80 som kapten i vänsterstol. Flyger en Oslo Gardermoen fram och tillbaka fullsatt med passagerare. Ymnigt snöfall på Gardermoen. Jag kommer ihåg att generatorerna låg och kuttade in och ut. För jag fick så låg idle på bägge motorerna. Bara en detalj jag minns. Jag minns att jag bara satt och låg. Jag hade passagerare. Jag hade en instruktör bredvid mig. Vi hade varit i simulatorn och testat mina fötter. Hade styrka nog att göra en rejected take-off. Mindre än 6 månader. Och då med de skadorna. Och den rehaben är jag väldigt stolt över. Och den har stärkt mig.
Jag känner mig efter det haveriet, dessvärre man ska inte uppleva haverier och trauma, men det är det vi är byggt för. Jag menar att vårt isamhälle gör oss lite bortskämda och vi får en dålig koppling till vårt ursprung och våran grundprogrammering. Och det här kommer också lite grann svaret på frågan om varför man ska ge sig iväg på sånt där. Ska man fylla sitt liv med äventyr? Men jag tror det. Jag tror det är bra för våran inre programmering. För vi är byggda för belastning, fysiskt och psykiskt. Och därför går det att komma tillbaks efter sånt här. Man kan komma tillbaks stärkt. Jag känner mig stärkt fysiskt och psykiskt efter det här. Och i det ligger också att man accepterar sitt misslyckande. Och misslyckande, det ska man kanske ha. Där ligger ju smärtan, där ligger det intressanta, det är där man utvecklas. Ska man anställa någon, då ska det nog stå lite misslyckanden i CV:t. Det får inte bara vara den här arabiska prinsen som ju aldrig haft någon motstånd under sin uppväxt. Nu pratar jag curling och en massa saker. Jag tycker det är oerhört intressant, men vi ska prata flygäventyr också. Jag har varit med om det värsta, men också det allra bästa. Och nu är jag ju då inne på den här resan jag vill beskriva, från det att jag havererar till att jag sätter mig i en likadan flygmaskin, kan man säga. Och jag vill inte ge upp. Jag vill inte att den där händelsen ska stoppa det jag tyckte så mycket om, det jag kände så mycket entusiasm för. Och jag hoppas ni vet vad det här är för någonting, vad liknar det här? Det här är väl ett bord, ett table mountain, det här är Kapstaden. Det här är mitt leende och min selfie. Jag är ovanför Robben Island. Det är den 24 oktober, nästan 10:10 på eftermiddagen. Det är jag kommer till årsmötet på KSAK och glatt säger att jag ska göra det här äventyret. Och jag ska landa samma tid och datum som just André gjorde, 24 oktober 10:10. Jag tror jag landade 30 sekunder tidigt. En ensamflygning från Nordkap till Sydkap i ett 80 år gammalt biplan. Ja. Och vi har då Gösta Andrés äventyr. Min inspiration till det här kommer ju från Gösta André. Och det här har ju fallit lite i glömska. Jag finner då återigen en bok för en 12 år sedan. Och det är Sandviks flygning till Kap, tryck 31. Och när jag läser den här historien hur Gösta André 29 startar 12 september från Barkarby och flyger till Kapstaden och hem igen i en DO60 sponsrat av Sandvik. Sandviken Sverige, så tänker jag, det här ska man göra om. Det ska jag göra om, eller det här ska någon göra om. Han är i 30-årsåldern och har bara, ni ser på leendet här också, det är någon attityd här som är spännande. Och det är kanske en sån där attityd som kanske lite grann har gått förlorat. Jag har varit väldigt fascinerad över den här perioden mellan krigen. Slutet 20-tal, början 30-tal, är inte det en spännande period? Där det är så mycket som händer, och särskilt i flyget. Vilken enorm utveckling. Jag tänker 29. Lägg på 40 år, låter kanske inte så mycket, men då är vi 69. Här flyger han i trä och duk på den här nivån, 29. 40 år senare har vi satt en man på månen. Och vi har den första fly-by-wire analoga flygplanet, prototyp Concorde, Mach 2. Så det är spännande. Nu ska jag försöka få igång en liten animering. Nu hoppas jag ljudet fungerar. Ska vi se. Ni får ljudet från datorn. Jag hoppas ni hör vad det här är för signaturmelodi. Aspens flygfält när han är i Österrike. Och här är bilder från den här boken. Här är han i Tripoli i Libyen. Alexandria var generalkonsulat på den sidan i Egypten. Jag tog några bilder från boken och jag vill väl här bara, ni hör signaturmelodin, ni hör Indiana Jones. Nu är vi återigen slutet på 20-talet, början på 30-talet.
Vi går lite på det tekniska. Nu börjar ju resan lite grann här. Men jag vill bara beskriva då det som hände på den tiden. Det här bilden är tagen på Malta. Och Gösta flyger ju, det finns ju väldigt lite flygplatser på den här tiden. Så det blir mycket militära. Det här är ju engelska flygvapnet eller armén. Och man kan väl säga genom hela kontinenten Afrika så är det ju stort sett brittiskt luftrum hela vägen. Han flyger lite i Italien då, i Libyen, men annars är det brittiskt luftrum. Om man också ska jämföra att genomföra det här i modern tid och det är de problem man hade på den tiden. Jag är oerhört imponerad över den navigatoriska förmågan man hade på den tiden, men vi återkommer till det. Men det här är alltså en DH-60, den allra första modermåtten kan man kalla det. Så man börjar bygga 25 cirka. Och det är en Cirrus-mått, så det sitter en Cirrus 2 upprättstående motor. Och där är väl egentligen den enda skillnaden mot det jag sätter iväg i. Jag vill också flyga en DH-60-mått, men jag har en lite senare modell. Och ganska imponerande, trots den enorma flygutveckling man har, så bygger man den här modellen i 10 år. Från 25 till 35. När folk ser min flygmaskin så ser man ofta Tiger-mått. Det blir liksom en liten felsägning. Man tror att det är en Tiger-mått. Men det här är alltså förelagan till Tiger-mått. Den här förändrar man lite grann för att brittiska flygvapnet ska acceptera den lite senare. Men den här är alltså raka, fällbara vingar. Man har satt igen framsitsen så den ensitsig. Och jag tycker det hela blir väldigt vackert. Han har ett lite annat landningsställe med de här smala, ekrade hjulen. Då. Lite tidigare modell. Han har en riktigt stor tank på ovansidan här. Och så har han ju extra tank och en handpump. Och det här står relativt väl beskrivet i den bok jag läser. Nu kommer vi till rutten och jag har då velat göra om Göstas resa naturligtvis. Och han flyger från Stockholm till Godahoppsudden och hem igen. Och jag har försökt följa hans färdväg så gott det har gått. Jag har fått göra vissa avvikelser för det har bara varit för farligt att flyga i Libyen till exempel. För de konflikter som är där. Och jag får Cape to Cape ifrån, det vet jag inte riktigt, det lät bra. Och säga, och det kändes lite naturligt att fånga våran yttre del på våran kontinent och så fånga den yttersta på Afrikas kontinent. Och det är ju faktiskt inte Godahoppsudden den yttersta utan det är Cape Agulhas, ni som är riktigt pålästa. Jag har rundat bägge, bara för att vara helt säker och inte behöva få den kommentaren. Så tänkte jag dra några siffror här, för jag blir själv överraskad hur stort Afrika är. Jag är ändå flygkapten, jag har ändå flugit runt om i hela världen och sett det här från ovan. Jag kan navigera. Jag kan de här siffrorna och det kan ju ni också. Men man förlorar sig ganska kvickt i det. Och jag tror det har att göra med att man... Det här är en Mercator-projektion. Ja, kanske dagens ungdom inte får samma problem. För de projicerar sig ner på en glob i en app, i en smartphone eller på en iPad. Men vi som är lite äldre, vi är uppvuxna med tvådimensionella kartor. Och då blir ju problemet, hur projicerar du någonting som är en glob i två dimensioner? Och då är ju Mercator-problemet att det blir alldeles för stora ytor runt polerna. Och vi är ju på väldigt höga breddgrader här uppe, så det här är ju alldeles för stort. Lilla Sverige får ju plats i Sudan här nere. Avståndet då, jag har dragit en storcirkel som är det raka spåret från Nordkap ner till Godahoppsudden. Det är 12 000 kilometer, cirka 11 450. Jag har flugit 18 000 kilometer. Och det beror ju på lite, det är genom luften, så det beror på lite motvind och lite zigzag på vägen ner. Hur långt är då det? Vad är 18 000 kilometer? Det kan man bara säga ganska lättvindigt. Men det är London-Sydney och lite till storcirkel. Det är Venedig, jag tänker Marco Polo, tänk Venedig, Xi'an i Kina, gamla huvudstaden. Och hem igen, en tur och retur. Det är Köpenhamn, New York, Köpenhamn. New York. Tur och retur och tur. Och det bara det överraskar mig också. Och det kan vi väl, då kan vi väl bli ganska imponerade av just André som flyger hem också. Så han är där nere och bara klarat det här. Ja, då tankar han fullt igen och så kör han hela vägen hem. Och det hade jag kunnat tänkt mig gjort. Men tid och pengar räckte inte till tyvärr. Planeringen. Jag har bara tagit några bilder här. Ni som är ute och reser med flygplan vet ju att det är med container. Så det var ju hemresan. Den är väl inte så ärofylld men där uppstod också en del problem. Ni ser första bilden här. Det ser ju inte så förtroendeingivande ut kanske. Jag står alltså på Eslöv. Och jag är ju, det är en av förutsättningarna för att göra det här. Det är, jag har nämnt att man ska vara svensk kanske. Man kanske ska ha ett svenskt pass.
skandinav. Jag kan vara lite stolt över hur vi fungerar. Jag tänker kanske lite vikingar. Lite den här stilen där man håller det enkelt. Med små enkla medel får vi saker och ting gjort. Kanske lite våran ledarskapsstil som är lite low authority. Lite socialmentalitet som fungerar ganska bra. När folk är utbildade och pålästa kan vi flytta på berg. När alla drar i samma riktning. Till skillnad från den här högauktoritära där alla står och väntar på vad chefen ska säga. Vi blir relativt allmänbildade tror jag. Och vi är inte helt ovana att skruva själva på tvättmaskinen eller bilen och allt detta. Och det har varit en av mina förutsättningar. Och det är en av mina förutsättningar för att hålla på med gamla flygplan. Det är ju den tekniska aspekten. Jag vill ju inte, jag får ju det här med att flyga flygplan, sparka på däck och sätta mig närmast och flyga de här passagerarna, vara väldigt operativ, och att vara pilot får jag ju till fyllest på jobbet. Men jag saknar den tekniska biten, jag gillar det här med händer, jag gillar att få dem lite oljiga. Och där är ju veteranflygplan genialiska, för de är ju oftast väldigt enkla. Det går att förstå. Min smartphone, även om jag är entusiast med sånt, så blir den ju svår att förstå, även om jag börjar lyfta på locket. Medan en gammal mått är relativt enkelt. Så jag är tekniker också kan man säga, självlärd och via de kurser man går på EA. Och de äldre farbröder man har gått och kikat på, Mats Roth och andra, har man ju varit och hängt hos. Och lärt sig så gott jag har kunnat. Så jag har underhållstillstånd på den här måtten. Och jag gör också en del modifieringar. Hon har ju inget elsystem. Så jag uppfinner en solpanel som jag sätter på tanken. Sätter in två batterier. Jag köper en helt ny trigg, transponder och radio. Jag gör en tjuvkoppling på transponden till en liten nano GPS. Så när transponden känner att den har en GPS-signal, då sänder den en ADS-B-signal. Och det är den vi ser när vi tänder Flight Radar 24. Som alla stora moderna flygplan har, men inte så många små så att säga. Så här var ju, låg ju också någon tanke i det här projektet. Att dels hålla det väldigt original och retro. Det är jag i min kostym, helt avskalat, bara flygmaskinen. Det skulle inte vara en cirkus som kom till stan, för jag ville ju uppnå de här speciella kvaliteterna. Jag ville bli Gösta André. Och jag visste också att jag skulle komma att behöva väldigt mycket hjälp. Och det är klart, kommer man insinglandes med något i kostym, så vet ni hur det fungerar i norra Europa. Man får all hjälp man kan tänka sig. Jag har varit i England där de drar ut sina egna flygplan i regnet och drar in måtten. Och de är så glada att man är på besök och man får all hjälp man behöver. Och det fantastiska är ju att jag har mött den här vänligheten, den här entusiasmen i alla de 17 länder jag har varit i. Så där sticker inte Afrika ut alls på något negativt sätt. Nästan ännu bättre på ett positivt sätt. Jag förändrar också bränslesystemet. Så jag uppfinner ett bränslesystem med två små, jag gör lite avvikelse, jag har inte en handpump, men två små elbränslepumpar som jag kopplar ihop med mitt elsystem. Så via batterikraft och solkraft så driver jag allt detta. Pumpar bränsle från mina två extra tankar. En sitttank där Meryl Streep skulle ha suttit. Det är en plåttank på 70 liter och så är 45 liter fastmonterad. Detta pumpas upp till den övre tanken mellan huvudvingarna upp till. Och så är det gravity feed ner. Det är de förändringar jag gör på flygmaskinen. Annars har den ju väldigt bra skick. Det är Björn Blomstrand i Västervik som har renoverat henne. Och ni ser även nödutrustningsmässigt så har jag faktiskt en ubåt. Jag känns ju på ubåt, så där lyckades jag få tag i en sån här ubåtslivflotte. En manna, samma som flygvapnet har tror jag. Den var lite outdated, men jag har provblåst den och den fungerar. Så den fick vara här. Den här bilden faktiskt tagit på Kreta. Och så en överlevnadsdräkt av en kollega som hade jobbat på oljeborrplattform. Så jag bytte ut muddarna här och moderniserade den lite grann. Men minutiös planering kan man då tänka sig. Jag höll nog på ett år innan med väldigt mycket planering för att få det här att lyckas. Men i planeringen ligger ju då äventyret, vad jag skrivit här. Och här står jag och ser lite fånig ut i en Fedora-hatt. Och ni kommer ihåg Indiana Jones. Och det här med hattar för mig är lite speciellt. För att jag på jobbet får jag ofta höra att det handlar om hattar. Man spelar roller. Jag är instruktör också. Är du instruktör på jobbet och har den uppgiften i, ja då är det en instruktörshatt du sätter på dig. Och är det inte instruktion jag ska hålla på med, ja då är det flygkapten Wiklund, då är det den hatten. Och den tar jag verkligen av mig när jag kommer hem. Och så är jag pappa.
Johan och med ungarna. Man spelar alla de här rollerna i livet. Så det är mycket hattar. Och då var den här hatten viktig. Inte rent fysiskt, men jag inser när jag planerar resan att det här blir knepigt att få kontroll. För jag är ju på jobbet en kontrollmänniska. Flygkaptenens jobb är att skapa kontroll. Mina passagerare är inte alls intresserade av att höra, oj vilket äventyr det här ska bli. Vi vet inte riktigt om vi kommer fram, kommer bränslet räcka, det blir jättespännande. Det är ju precis tvärtom. Vi trafikflygare är ju jättetråkiga. Vi går ju inte att ha på någon reality-serie för det blir alldeles för tråkigt. Inte ens om det kanske börjar ske något spännande när motorn lägger av. Så är vi ändå där. Det finns ingen anledning till oro. Vi har styrt på det här, vi har tränat i simulatorn. Inga problem. Och då kände jag att jag ska göra allt jag kan för att planera det här så gott det går. Men jag kände att det har varit som en strut. Jag har fullt styr på vad som ska ske här uppe i Skandinavien. Och så blev det bara osäkrare och osäkrare Afrika. Jag kan tänka mig att en sydafrikan, han har det precis tvärtom. Han har full kontroll på Afrika, inga problem, han reder ut det. Han kan det där, this is Africa. Men Skandinavien, 71 grader norr, det går nog inte. Men där är jag, och då inser jag att för att det här ska bli lite spännande också. För vi kör ju old school med mitt utstyr, men vi kör ultramodern. Vi tänker sociala media, Instagram, Twitter, Facebook ska vi vara. Vi skapar en hemsida och det här behövde inte kosta så mycket pengar. Och så bloggar vi. Och så försöker vi sprida flygäventyr. Så att det inte bara blir vi, den här lilla skaran nördar då, som vi är. Och vi lever i en liten tynande tillvaro. Vi har ju svårt att synas. Vi har Swedavia då, som jättetråkig konstruktion kan jag tycka. Det är fel tänkt, hela flygsverige. Vad är det som händer? Om just André fanns med idag skulle han ju bli ganska besviken. På det som händer med våra flygplatser och hur vi driver det här flyg i Sverige. Men då tänkte jag att här ska jag då, någon gång i den här resan så ska det, då måste jag byta hatt. Jag får ta med den där kaptenshatten och så får det bli lite Indiana Jones. Det får bli lite äventyr, det får bli lite anarki. Den cocktailen, Cape to Cape. Det ska vara så väl planerat det går, det ska vara äventyr, jag ska inte slå ihjäl mig. Men det ska vara lite Indiana Jones ibland. Och den här fick jag ta fram några gånger. Bildligt talat. 18 000 kilometer, 17 länder. Jag var ute i 7 veckor. Av de 7 veckorna så flög jag 42 dagar. Och jag flög 62 flygningar. Så det är väl de data man kort kan säga om Cape to Cape. Jag brände upp 3 500 liter bensin. Det blev bara 130 flygtimmar. Visst låter det lite mediokert. 130 timmar. Det låter inte så besvärligt. Men bara Nordkap fram och tillbaka var 30 timmar. Och det gjorde jag 2 gånger. För jag flög faktiskt upp året innan jag trodde att resan hade startat. Så jag la 60 flygtimmar på 2 tur och retur. Det är ju halva Cape to Cape. Och då står jag fortfarande i Eslöv. Och det kommer någon vart. Jag vet hur många som varit på Nordkap, är man motorcyklist så är det ju sådär, man ska helst ha det där någon gång. 40 dagar om året är det VMC, 40 dagar om året så kan man se, man står här och kikar ut, det är norrut här och Barents hav, så jag har tur med vädret också. Så det här, jag var så glad, jag har folk på som åkte från Skellefteå 90 mil norrut för att nå Nordkap med fotograf och entusiasm och ideellt, ingen betalning så att säga, men vi hade så trevligt där uppe. Det blir inte så mycket motorljud här, men här får ni ett litet grepp. Jag har ju satt 2 GoPro-kameror på kärran och jag har en handhållen också där jag tar en del stillbilder och film. Men så här ser det ut. Jag flyger ganska lågt här. Och jag har aldrig varit höjdrädd i en flygmaskin eller helikopter någonsin. Annars är jag lite höjdrädd faktiskt när jag står på berg och sånt. Men när jag kom ut över den här kanten så var det liksom bara, det är 300 meter, det är 1000 fot från kanten. Och så flyger jag ytterligare ett par 100 fot. Det var så brant. Svenska fjällen, gröna, mjuka. Man vill egentligen bara ner och landa. Man vet att man kommer slå runt, men man vill nästan bara ner där. Komma in över Norge så blir man ju nästan rädd. Alltså det här är ju Sagan om ringen. Det är Mordor. Man tänker stanna motorn så är jag förlorad. Så det var ruggiga breddgrader att vara på. Det var vackert och det var spännande, men det var lite ångest här också. Det var en del turbulens över kanten här. Jag fick faktiskt tillstånd att landa. De här tokiga norrmännen. Jag tänkte jag ska landa på Nordkap. Du skulle landa på en väg här, men det föll på att Honningsvåg, den lilla flygplatsen här borta, jag fick låna också, kunde inte öppna 4 på morgonen. För de har alltså 4 000 turister om dagen. Det är bussar som kommer och kryssningsfartyg.
71 grader nord, spännande breddgrad. Har ni hört talas om The Roaring Forties? Man är sjöman. Där är man syd om Goda Hoppsudden som är 35 grader syd. Man är på 40 grader på södra halvklotet. Det här är 71 grader nord. Stockholm är 55 i Skåne. Roaring Forties. De har inga breddgrader på södra halvklotet. Här blir de imponerade i Sydafrika med våra breddgrader. Det här är någonting man är stolt över. Vi har någonting fint här. Det är Nordkap. Vi rullar på här. Vad har vi kvar? Ja, men det finns tid. Jag kan väl bara berätta om flygningen genom Europa då. Jag har väldigt dåligt väder i Skandinavien. Minns ni regnet sommaren förra året eller början på sommaren där? För jag gör ju den här Nordkapsdelen under sommaren, under min sommarsemester. Och sen startar resten av resan. Och jag har fått 2 månader tjänstledigt från 1 september till sista oktober. Men det är så blött och det är så regnigt. Jag flyger ju i alldeles för dåligt väder. Ingen annan som är ute och flyger några av de där dagarna. Och till och med när jag startar från Barkarby, och där vill jag ge en eloge till Järfälla kommun som ger mig ett officiellt tillstånd att landa och starta på en nedlagd flygplats, Barkarby. Jag har en start från Älvsbyn. Jag blev väldigt väl omhändertagen. Älvsbyn ligger där 2 nätter. Och ni kan tänka er bara hellregn, Älvsbyn. Och de här Stratos hänger. Jag kan inte ens se om ni som har varit där syd om fältet så är det bara ett berg. Och jag kunde inte se halva berget. Det är bara trasor som bara hänger. Alltså det är inte flygbart. Och det är så mycket pölar som man bara plaskar omkring i det här man ska mellan flygklubben och den stuga jag hade hyrt. Men jag tänker jag startar. Jag startar upp och så hoppar jag över något träd och så ner i Piteälven som gick precis på andra sidan kanten. Jag följer Piteälven. För meteorologen har sagt att det skulle bli bättre vid kusten, vilket det inte vart. Norr Pite följde E4. Och det är sånt där väder man tänker, vad gör jag? Det är en av de här stunderna, vad gör jag här? Varför sitter jag inte hemma som vanligt folk och fredag kväll och tittar på tv och dricker med rödvin? Men det vart väldigt mycket Indiana Jones. Det är inget jag är stolt över, men det fick, jag har tänkt på en hel del gränser under den här resan. Flygningen genom Europa, superväder. Det är öppen cockpit, det är okomplicerat. Jag filar mina färdplaner, ni som är piloter vill kanske höra lite detaljer där. Du passerar en firgräns ska ju en flightplan filas. Och jag sköter det via ett Sky Demon program. Oerhört enkelt, man färger sina färdplaner och det bara rullar. Jag är helt unsupported, sköter allting själv. Jag upptäcker efter ett tag genom Europa, det är ingen som vill prata med mig. Jag flyger okontrollerad luft, stänger av radion. När jag närmar mig Prag så tänder jag den och jag öppnar upp min Sky Demon. Jag hittar frekvensen av flygplatsen och landar. Jag har varit i Stockholm på något stopp med SAS och så köpte jag en massa bilkartor. För jag hittade ju en bok av Beryl Markham. Är det någon som inte har läst Västerut i natten så får man bara åka och fixa den boken. Det är världens bästa flygäventyrsbok. Och det är en kvinna och det är en verklig historia. Det är Karen Blixen, Dennis Finchetten och det är Beryl Markham. Vilken hjälte. Hon berättar i den här boken i detalj att man flög ofta på 1-2 miljoners kartor i skala på den tiden. Magnetkompass, klocka, papperskarta, dåligt underlag. Då kan jag berätta att i en mått då blir 7 centimeter på kartan en timmes flygning. Så Stockholm är ju liksom så här. Stockholm, Malmö. Och det har jag provat. Jag tänkte jag ska prova hur det måste ha känts. Och det blev bra. Jag återkommer till det. Men jag har också backup för att klara de moderna luftrummen. Och de krav som är idag med radio, transpondern, ADS-ben. Och så har jag då massa information via en iPad och min backup på en iPhone. Det var på den nivån jag hade. De här dåliga kartorna, det är ingen flyginformation på den. Så den hade jag när det är på min iPad. Men jag upptäckte också att jag flög ofta avsläckt. För sitter man och tittar på att man har 59 knop ground speed när man helst ska hålla minst 75 och man är mellan, man är mitt i Afrika och bränslet ska räcka så får man ju bara ångest. Så ganska ofta fick jag bara min track, jag ser att nu styr jag bra, släckte, så kunde jag flyga 2 timmar på papperskarta. Och då var jag ju tillbaks till Östlander. Jag hade någon stund där jag kände att så här måste det ha varit. Jag sitter där i olika kostymer, det är flygmaskinen, det är parallellkompassen, det är min klocka. Inget modernt, jag har inget på radion, allt är avstängt. Men det är en fin resa genom Europa. Jag bloggar på kvällarna för att underhålla Facebook och Instagram och min blogg. Och allt det där, jag har ju support hemma från min fru och en annan kvinna som hjälper till.
Och jag levererar så gott jag kan på kvällen. Jag upptäcker att i Skandinavien så kan man flyga 2 timmar. Pausa 2 timmar. Flyga 2 timmar. Pausa 2 timmar. Flyga 2 timmar. Du kan flyga dygnet runt, upptäckte jag. Och det är ljus dygnet runt. Nordkap är ju ljus dygnet runt. Jag var uppe vid midnatt i något hotell, för så stod solen bara rakt i norr. Så här högt. Den hade liksom bara varit ner och vänt. Så var på väg upp igen. När jag kom längre söderut i Europa så kryper det där fönstret ihop lite med mörker. Och då var det lite större utsträckning. Jag gjorde i början ett par flygningar kanske. Tog en övernattning. Men sen gick det mer över till att man startar tidigt på morgonen. Flyger fram till lunch. Och sen är man färdig. Man når inte att göra mer. Man orkar inte. Och flygande mått mer än 2 timmar knäcker kroppen lite grann. Man går som över en gräns och så är man bara helt färdig. När man kommer fram så är det inte aktuellt att sätta fart igen. Jag upptäcker att jag flyger kanske 2-3 dagar. 2-3 flygdagar och sen tar jag en paus. Så tar jag en extra natt. 2 eller 3 nätter någonstans. Och så sätter jag fart igen. Så jag tog 2 nätter i Rom till exempel. Jag hade flugit ganska oavbrutet ner dit. Vackra Europa. Det var väldigt spännande att komma syd om Alperna, Italien. Fortfarande okomplicerat. Det är ju egentligen bara att åka. Grekland blev ytterligare ett snäpp komplicerat. Man märker hur administration och myndigheter och Heraklion Air Force är där och spökar. Det är noggrannare än att lämna färdplan och prata mer om radar contact. Jag landade på Zakynthos efter att ha lämnat klacken på italienska stöven. Flyger via Korfu, men jag gör ganska långa flygningar. 3,5-4 timmars flygningar. Här kommer vattnet också. När jag kommer till Kreta, där är faktiskt en SAS-kärra, kompis som är kapten. Så då planerar jag så att min fru åkte till Kastrup och lämnar de här grejerna, för jag hade inte plats i flygmaskinen. För jag flyger ju med all olja också som jag ska ha med mig. Och drar 0,5 liter, 6-7 deciliter i timmen. Så jag har allt detta med mig. Och jag har ju min nödutrustning, jag har massa verktyg, packningar, reservdelar och så har min personliga utrustning. Så hela maskinen blev bara full. Så han tar med sig en överlevnadsdräkt till Kreta. Och där kommer min fru ner, hjälper mig ladda batterierna och jag får hjälp med att göra service på flygmaskinen. Jag får faktiskt hjälp av flygvapnet. Här öppnas återigen de här dörrarna som inte går att öppna för alla pengar i världen. Men kommer du med en grand old lady, 80 år gammal, så mitt projekt, min attityd. Och det var jag väldigt medveten hela tiden. Här gäller det att le. Och här gäller det att utstråla någonting positivt. Och där fångade jag nästan folk på varenda plats. Så där drar man över min flygmaskin på den södra sidan på Chania flygplats. Och så hjälper man till med service. Jag står i NATO-hangaren, det grekiska flygvapnet med F-16, liksom fotoförbud. Sådär. Men de står bara dräglar över den här måtten, de här teknikerna. De ser hur jag sätter igång och skalar av de här oljepannorna under. Jag ska kolla välklaren så byter olja. Och de kan ju det här. Får vi. Och så kan jag bara ta några steg tillbaka och ta dem med kaffet. Och så får de bara skruva på den här flygmaskinen. Det var så skönt att möta det där. Det här är Korfu faktiskt. Det går väldigt bra. En av mina ångestfyllda punkter är ju det här med överlevnadsdräkt och flyga över vatten. Det har ni säkert själva många av er upplevt också. Det här spännande hjärnspöket som poppar igång när man passerar kustlinjen och så plötsligt så har man inte gliding distance tillbaks. Där började ju för skaka. Det börjar flippra lite på oljetrycket, det blir hjärnspöken. Flygmaskinen har ingen aning om att den flyger över natten. Den är happily unaware. Men som pilot så är det bara det man ska bebrygga. Jag flyger 6 timmar över till Egypten. Och här börjar ju då äventyret på riktigt. Och jag har väl aldrig varit så glad när jag når Mersa Matru. Min första anhalt efter 6 timmars flygning. Jag gör en 2 timmars turnaround och sen flyger jag till Kairo. Och här går det från succé och bara sån glädje över att nå Afrika och Sahara. Det är bara bländande sand och jag landade med min mått och äventyret igång. Jag har nått Afrika och bytt kontinent. Jag får en väldigt lång flygning till Kairo. Och jag upptäcker också att det här luftrummet i Egypten, och det blir ju en av bra, om någon av er någonsin ska söderut och genom Afrika, då blir ju Sudan och Egypten en enorm bromskloss. Jag skulle säga att det är i stort sett omöjligt att flyga något genom, åtminstone i Egypten. Man måste fila IFR, VFR är inte tillåtet. Och det innebär att du måste följa airways och du måste flyga i rätt riktning på rätt höjd.
Man vill ha upp mig på flygnivå 115. Och jag går bara in och säger, men I'm not pressurized, I'm open cockpit. Men det var som om de inte förstod det. Jag stängde av min transponder, ljög om min position. Jag fick en kurs ut över havet igen från Marsan Matru tillbaka till Alexandria, Kairo. Och jag ser att jag kommer inte nå min destination. 6 oktober, den stänger vid solnedgången. Följer kustlinjen istället och ropar upp mig, where's your transponder, please walk. Och jag har försökt få igång den har jag stängt av. Och så börjar de fråga, what's your radio and DME? Och jag sitter och tänker, men var borde jag vara? Jag borde ju vara här. Och så flyger jag på 7250 fot bara. Och jag sitter bara och tittar ut. Och jag tänker återigen, vad är det jag håller på med? Ja, vad gör jag här? Och hur ska det här gå? Lämnar Alexandria. Jag får inga shortcuts. Jag bönar och ber. Historic flight, Cape to Cape, bla bla. Ingenting fungerar. Här är alltså egyptiska armén som styr och ställer. Det går inte att komma runt någonting. Så solen går ner, så jag är på väg in över Kairo och det är bara en sån vacker solnedgång. Och så försvinner den och så är det bara mörkt. Och så sänker det sig någon slags dagg. Det är någon fukt som kommer, som blandas med det här. Det är ändå ett fint damm som snurrar i luften. Det gnissnar nästan lite mellan tänderna och det blir liksom den här lite fuktiga, jobbiga, smutsiga känslan. Jag sitter upp i en cockpit, det är kolsvart och jag har inga lampor. Och ingen ström och ingen möjlighet egentligen att göra en instrumentinflygning. Jag kan se stjärnorna rakt upp och Kairo rakt ner. Och så hör jag då 737 och Airbusar, Egypt där och andra som är på väg in. Och, så säger de till mig, your destination is closed, but you can land at Cairo International. Så de tvingar ner mig där, de säger till mig, this is going to be radar accuracy for a VOR DME approach, 05 right, Cairo International. Och jag går bara, Jesus, I'm not far equipped. I'm not height equipped. Give me a vectors for a vision. Jag kommer på lång final och jag ser ingenting. Det är bara liksom, det är inga referenser. Så jag är bara väldigt koncentrerad på att ta mig ner. Jag sitter och får mina radar vectors. Det känns som att sitta i en gammal dålig krigsfilm från 40-talet. Liksom, där man ser hur de står och skakar på kabinen så här och piloten sitter där inne. Så kände jag mig, jag sitter i skenet från min iPhone och lyser på instrumenten och styr mig ner. Jag får approach lights på 800 fot, så dålig sikt är det. Och han klagar på mig, have you left 3000 feet? Jag tror han tror att jag gör en VR approach och jag sitter och räknar, ja men då borde jag nog lämna här. Som tur är har jag en moving map, så jag är ju på final. Och så börjar jag sjunka, så det är på den nivån. Jag landar och blir arresterad för spioneri. De finner mina GoPro-kameror. Så sitter jag 30 timmar i arrest på Cairo International. Jag får ingen mat, ingen dryck. Jag får inte veta anklagelsen de första 6 timmarna. Det är 7 på kvällen. Midnatt nästa dag, då är jag i samma kläder. Och där kan jag berätta att där, jag har ju flugit i kostym då, till Nordafrika. Men just André beskriver i sin bok att han får ju byta sin ullkostym. Den blir väldigt varm, sa han. Så jag kopierar det lite grann genom att flyga med gradbeteckningar som jag får veta att man ska ha. Det sätter sig lite i respekt. Vi ser om jag kan få med det här. Sådär. Bomullsbyxor, men jag är i samma kläder midnatt nästa dag. 30 timmar senare släpper de mig. Och så säger de, welcome to Egypt. Och jag bara, är det här någon slags sjuk humor? Ingen humor, helt humorlöst. Men det är min start på Egypten. Jag får en dag ledigt, jag lyckas färreflyga kärran då till 6 oktober. Får enormt fin hjälp där. Jag har lite support äntligen. Så den support jag har fått under hela resan kan man säga är Eddie Gold. Och en slags dispertfunktion. Det är lite halvideellt, så det kostar 50 US dollar per land. Vilket är busbilligt. Och han bor i Egypten, han är engelsman, han bor i Kairo och han är så entusiastisk kring sånt här. Han är så hjälpsam, så om ni någonsin ska flyga där igenom så är det Eddie Gold ringer. Så får man, han har köpt en kamel, den heter Charlie Brown. Och jag ville ha med den här, dels för jag alltid har älskat de här pyramiderna, jag har aldrig sett dem i verkligheten. Det är ju skolatlas och skolböcker. Äntligen är jag här, Giza. Tänk vad man kunde göra för 4000 år sedan. Även om man inte kunde använda pyramider till någonting. Så, men tänk när en hel befolkning drar i rätt riktning eller i samma riktning. Tänk vad man kan åstadkomma. Och nu ska jag vara lite elak, men i Egypten och i Kairo kan man ju knappt rita ett vitt streck på en kinesisk byggmotorväg.
Alltså förmågan är ju inte där längre. Det är ju ett land i kris. Det egyptiska armén styr naturligtvis. Men hon är lite som måtten tycker jag. Är hon inte det som transportmedel? Inte särskilt förnuftigt. Går ganska långsamt. Man antingen hatar det eller så blir man förälskad i det. Och ni vet ju vad jag har blivit i mått så att säga. Jag har skrivit en rubrik här också som heter Mitt Afrika. Och nu tar vi en liten paus här kanske i resan. Men jag hade ju en massa inspiration till resan och jag hade ju en massa tankar. Och det är ju mycket Afrika det handlar om. Och då har jag ju också vuxit upp med Out of Africa-filmen med Robert Redford och Meryl Streep. Karin Blixen. Jag har suttit och sett mina BBC-program med de här härliga gröna Rift Valley, de här naturprogrammen. Jag måste erkänna att jag kanske blev lite besviken också på hur det var. Det var en av mina bloggar kallade jag för 50 Shades of Brown. För det var oerhört torrt. Men jag hade ju valt samma resperiod som Gösta. Det är ett klokt val så tillvida att vädret är bra i den perioden. Det är väldigt torrt, det är inte regnperiod, men det är just torrt. Så jag ser det här är bilden jag tagit själv, men det här, jag ser faktiskt inget djur riktigt förrän jag når Botswana. Så Afrikaresan bygger då på att kopiera Gösta. Jag hade tänkt följa Nilen via Khartoum och så fortsätter jag ju då mot Kenya. Och där gör jag en liten avvikelse österut för Gösta går lite mer rakt. Han går lite mer rakt genom Sydsudan men jag vill undvika den konflikthärden så att säga. Det är Kenya, Tanzania, Zambia, Botswana och Sydafrika jag flyger. Och det är oerhört torrt. De har inte riktigt fått regn de sista tre åren. När regnperioden kommer så ska det fylla reserverna. Men det var oerhört torrt. Så det blir en blandning. Jag är kanske lite besviken och jag är också väldigt utmattad när jag till slut når Nairobi. Där har jag haft väldigt tuff flygning. För om vi tänker oss, vi ska dra några siffror igen faktiskt. För om vi tänker oss avståndet Köpenhamn, norra Egypten. Det kan jag tycka är en ganska lång tur. Ganska långt hemifrån. Det är 3000 kilometer. Om man tar norra Egypten så tar man de två första länderna jag ska igenom tills jag når nordvästra Kenya, Lokishogio. Det är också 3000 kilometer. Och större delen av den flygningen är i Sahara. Det är först när man har lämnat Khartoum och är på vägen ytterligare ett par timmars flygning ner så att det börjar bli lite grönt. Så att säga. Den här bilden uppe till vänster, den här är tagen i den nubiska öknen. Bara rakt ut till höger. Så när jag har lämnat äntligen egyptisk luftrum och kommer in i norra Sudan så är på väg ner till Dongola, följer fortfarande Nilen, så märker jag också att det är ganska svårfluget. Jag flyger på en 3-4 tusen fots höjd. Sudan är mycket enklare att vara i. De verkar inte bry sig om riktigt om vad man är på för höjd. Enklare att få färdtillstånd. Men det här blir lite grann referenserna. En väldigt dålig horisont och det är betydligt mer damm i luften än vad jag hade tänkt mig. Och det är oerhört varmt. Jag har 45 grader varmt när jag landar i Khartoum. Och jag minns jag landar i Khartoum och taxar in. Ja, det känns bara som det står kanske 4-5 fönar på högsta och ganska nära som bara står och blåser på en. För jag har bara vind som slår in överallt och det är bara så hett. Jag är väldigt imponerad över de här piloterna som på den här tiden flyger på det här viset. Jag kan inte själv, av alla de skildringar jag har läst, så kan jag liksom aldrig riktigt se att man har gnällt och klagat. Utan man beskriver lite torftigt kanske bara vad man har gjort. Och jag blir överraskad. Jag trodde det skulle vara enklare trots allt. Fysiskt var det oerhört jobbigt. Jag kan tycka att jag vid 48 års ålder kanske är på gränsen till gammal klarar det här. Och de var ju lite yngre, de killarna och tjejerna som gjorde det här på den tiden. Jag har tagit en bild här också. Det här är flygning på 9-0. Jag hoppar här lite grann. Men jag lämnar terminalområdet runt Kairo som är en katastrof. Första försöket att komma till Aswan söderut. Det är väl en 4-4,5 timmars flygning. Då är jag på holding point, jag har taxat ut och ska starta helt fulltankad och det är hyfsat tidigt på morgonen. Så säger de bara, it's gonna be a 3-4 hour delay. We have closed the whole airspace. Och det visar sig att det ska bli en airshow i Kairo.
tre Chinook-helikoptrar ska bära en egyptisk flagga. Då stänger man allt i luftrum i tre dagar på raken i tre timmar. Så när vi är på väg tillbaka med bilen för att liksom hyra ytterligare ett hotell en och en halv timme från 6 oktober in till Kairo, då sitter vi och tittar på Flight Radar 24 och då är en Egypt där och White Body på väg in från New York. Han divertar. Det kommer flyga 737 från Jordanien, divertar. Det är som om man inte har fått ut notan. Tre dagar på raken sitter vi och följer det här. Dagen efter så är vi ännu mer tidigt ute, så jag lyckas komma i luften innan de stänger luftrummet. Och så ska jag nå min filade flight level 9-0 innan jag lämnar. Den ska jag ligga och cirkla över flygplatsen innan jag får liksom bara ge mig iväg. Så det stänger jag av transponder igen och tänker, för jag får ett tips att du bara åker, stäng av transponder. Säg att du är på flygnivå 9-0. Så jag säger att jag är på flygnivå 9-0. Släpper de in mig och så kommer jag över till control på terminaldelen. Och då är han väldigt otillfreds med att min transponder inte fungerar. Could you recycle? Och jag satt och lossade och säger, men det gör jag, kan inte läsa den. Så säger han bara, return to your origin, not allowed in here. We have to have a transponder. Så jag får flyga tillbaks och får ju liksom den här ångesten igen, vad gör jag? Det tog mig en och en halv timme att nå på full gas och nå flygnivå 9-0. Och då tände jag transpondern och så kan jag fortsätta flyga igen. Och jag hade bränsle till det då. Men det är bara panik. Jag vill bara lämna det här luftrummet. Så dagen går bättre. När jag taxar in i Khartoum, då är jag faktiskt också på diplomatiskt flight permit. Du ska ha ett flight permit för varje land du flyger igenom. För när jag ringer ambassaden, för jag sa att vi har väl ett bra pass. Men det enda stället det inte funkar att vara svensk ens, det var i Sudan. Där ska du ha ett visum utfärdat på ambassaden i Stockholm. Jag ringer vår ambassadör i Khartoum och säger, men du ska ringa Machub, ambassadören i Stockholm. De kan gilla det här. Positiv PR. De har inte så mycket sånt i Sudan. Så jag ringer och säger, I need a tourist visa. Well, we don't have tourists in Sudan. You have to have a personal invitation to be allowed in. Och då åker jag ut till Stockholm och presenterar projektet. Och han måste ha gillat det här på mig. Han har tryckt på en knapp som jag inte inser. Så när Eddie Gold ringer mig när jag är i Aswan. Väldigt vacker plats. Inte heller några turister. Det är väldigt avskalat på turister. Men dit ska man åka. Det är Nilen, segla på Nilen, fina hotell. Väldigt romantiskt. Då ringer Eddie Gold. You have a diplomatic flight permit. How did you do this? Så jag flyger genom Sudan på ett slags diplomatiskt uppdrag. Så när jag kommer till Khartoum, taxar in, och det blir också en katastrof för att jag är på väg in. Det är väldigt turbulent, dåliga referenser. Jag har svårt att hålla kärran på rätt köl. Det är också en lång flygning från Dongola och jag är väldigt slut av den här värmen och det här dammet. Och så får jag holding långt ut, 30 miles out, och de har airbussar och 737 som ska in och landa. Och jag börjar då vifta, I'm getting low on fuel. Jag tänkte jag klarar inte att ligga här ute. Så ger man mig en Vectors clear approach och det tar ju en evighet att flyga 30 distans. Det är ju 25 minuter med något. Så det är en stackars Airbus som bara ligger och håller och håller. Jag får själv panik. Jag tänker, men varför styr de inte bredvid flygplatsen och ger mig en visual sen, släpper in Airbusen. Men de har inte den förmågan. Så han ligger och håller och så släpper han in honom in bakom mig alldeles för tidigt. Så precis när jag landat och jag svänger av så fort jag kan, jag ligger i full gas på vägen ner, så går ju Airbusen runt och så divertar han och försvinner. Jag bara tänker, shit. Taxar in. Så tar de in min hangar utan portar. Så står det 25 man och väntar på mig. Då står the general director of Sudan CAA står och väntar på mig. Och the general director of their air transport something. Och alla står så här och undrar, vad behöver du? Vad kan vi göra för dig? Och vi är precis på väg in i en muslimsk högtid som är lite som våran jul. Där man åker hem till sina föräldrar och firar Eid al-Fist, tror jag den heter. Så hela Khartoum släcker ner. Men får ett fint mottagande där. Jag får låna pengar av Mette Sundergren. För mina 4 500 US dollar som jag har med mig till Afrika. Jag tänker det kommer räcka långt. De är slut när jag når Khartoum. Bara på flygplatsavgifter. Jag tankar på 6 oktober flygplatsen. 140 liter avgas 100 LL. För vi fick inte ta in bilbensin där. Med security. Den kostar mig 750 US dollar. Jag tror jag fick det till 5,5 dollar liter. Och han sa till mig att det här är billigt. Och jag liksom, nu får jag förklara någonting. Ungefär så här, det här är dyrt i Europa och det är liksom inte ens halva priset.
Men det kostade mycket pengar. Jag var lite i panik. I Sudan som har sanktioner på sig så går det inte, har du inte pengar där så får du inte tag på pengar. Det är ingen bank du kan gå till. Det finns ingen bankomat som fungerar. Det är bara sudanesiska bankkort som funkar. Så jag är utan pengar. Så jag lånar $2,000 och Mette Sundegren. Hon har en hög i ett kassaskåp på ambassaden. Så kan jag ta mig vidare. Men det överraskar mig hur dyrt det är. Det är en slags avancerad, lätt byråkratisk korruption där man har väldigt höga avgifter. Jag hamnar bara i samma läge som allt annat. Mandatory handling. Det kan kosta $600 att handlas på en flygplats. Och det är bara att de tar emot det och sköter lite papper och så är det ju andra avgifter. Men jag tar mig vidare, jag tar mig till Damasin. Och det är en halvmilitär flygplats i sydöstra norra Sudan. Och den, där står det 3 Milmi 24 helikoptrar, fullbeväpnade, mycket militär närvaro, ingenting annat. Jag med min mått, svensk registrerad. Och så står en Cessna Caravan med en västerländsk pilot. Och här har jag lite panik och här känner jag att nu blir Indiana Jones. För att jag har en flygning från Damasin till Lokishogi i Kenya, 7 timmar i norr vind. Och jag har inte bränsle till det. Jag måste landa någonstans. Så jag tänker, jag tar med mig en 30 liters dunk som jag hade tagit med mig från Khartoum. Så jag har 210 liter ombord plus de 30 litrarna. Och så får jag landa någonstans. På en väg. Grusväget, ett fält någonstans. Det får bli Indiana Jones. Men jag har ju ångest över det här, för tänk om jag slår på nosen. Och jag är i ingenmansland. För det visar sig att gränslandet mellan Etiopien och Sydsudan är ingen stat som har kontroll, utan det är rebeller som styr. Och då säger den här kaptenen till mig, han blir jätteimponerad av måtten och vi träffas senare på kvällen. Och han, det är lite Air America över det, han jobbar för norra Sudan åt rebellerna. Flyger massor in till med vapen och medicin och allt möjligt. Och jag vill liksom inte veta. Hans registreringsbeteckning är övertejpad. Så jag kommer upp till tjänsten, men what about your registration? Jag gick inte läsa för det var tejp. Bara kors och tvärs här. Och han säger, well, don't ask. You haven't met me, you haven't seen my airplane. But I have a solution for you. You're gonna land in Pagak. It's just an airstrip in between. We have about 100 men there. You'll be fine. We'll contact them. Så jag får några koordinater och så frågar jag klassiskt, is this degrees, minutes, seconds? Or is it degrees, minutes, decimal, perhaps? Ah, it's decimal. Så jag kör den i decimal. Här har jag faktiskt skrivit på kartan, decimal, eller de här koordinaterna. Och så kör jag i Google Earth på hotellet på kvällen då, med 3G. Det blev jättedyrt. Hittar ingenting. Och så byter jag det här med decimaler till nästa steg. Ingenting. Och så byter jag. Men då är det sekunder. Det är bara en klassisk grader, minuter, sekunder. Och där ser man någonting. Man kan skönja, här går det att landa. Så det är en liten by som ligger i Etiopien, landar jag, utan tillstånd. Så Damasin ligger, det är inte mycket att se på håll här kanske, men så här blir kartan. Det är Khartoum här uppe, Damasin. Och så 7 timmars flygning från Damasin ner till Lokishogi. Och jag landar här. Kommer in på lågan, allt avstängt. Höger bas, jag ser stället, jag har den ju tack och lov som GPS-position så den var inte svår att hitta. Och får precis en touchdown så ser jag folk som går framför mig. Så går jag runt, kommer tillbaks och då är alla ute. Alla som bor på det här lilla området. Och det är ju inga tillfartsvägar så det är en oerhört spenslig by. Den går knappt se från luften. Och det är egentligen bara en grusväg genom byn. Kommer tillbaks, landar, taxa tillbaks och det är bara oerhört mycket folk som kommer och var och varannan har en AK-47 och olika typer uniformer. Och jag ställer mig i position för start, släcker ner och så står det bara folk så nära mig där. Och så kommer det fram 4 högresta sudaneser med de väldigt märkliga tatueringar, det är de bulor i pannan så här med vakter. Och så frågar de bara, what are you doing here? Och jag bara refererar till den här kaptenen. It's captain. Jag fick inte säga hans namn. Men said it was gonna be okay. He said he was gonna contact you. Så går de bara, well, oh, okay, that's okay. Och så vänder de sig om och ska gå. Och så bara undrar de en grej till. How's our runway? Och jag bara, it's fine. I min utrullning under landningen, då hoppar min radiolåda loss och spärrar joystick. Så hoppar jag. Och det är ju robust kärra mot den. 25 minuter på backen hade jag där. Jag tankade bara allt jag kunde så här med min funnel ner i min ferry tank då, som jag sen kunde pumpa upp det där.
gav bort den där plastdunken, startar upp och hon startar, taxar tillbaks och sen går ju folk undan och så kommer jag i luften. Och så har jag en jättefin första timme, åtminstone jag flyger i Etiopien på 10 meters höjd. Gräset är så här högt och det, vinden ligger bara och det är bara så vackert. Det är allt jag flyger över, jag har dörren öppen, jag är bara så glad att det här har lyckats. Jag har börjat startat och pumpa upp nu det här bränslet till den övre tanken. Jag ser små byar, men det är bara som infödingar som bor helt remote, utan tillfartsvägar. Det är ju liksom pillbåge och, på den nivån och står och kikar på mig när jag kommer där med en 80 år gammal flygmaskin. Och jag tänker, det här, vissa saker har ju inte förändrat sig i Afrika. Det här måste varit, nu är jag just André, nu får jag uppleva det här. Och det är ju en härlig känsla, för inför den här resan kände jag ju allt annat jag gjort hittills i livet. Det har alltid funnits någon som har varit duktigare än mig, varit expert, som man hade kunnat fråga. Det finns ju så mycket kunskap. Men just inför den här resan kände jag att, men just de här som kunde det här, som var så duktiga, de är ju borta. Byron Markham och Amy Johnson och Sir Francis Chichester och alla de här. Just André. Så här i efterhand känner jag mig lite ensam, men nu har jag en upplevelse. Jag har ju inte exakt gjort vad de gjorde, jag har inte levt som dem, men jag har varit där och jag har varit väldigt intresserad av att nosa på vad var det för attityd man hade då. Och hur bar man sig åt, hur fungerade det här, för att återuppleva det där. Men jag når i alla fall Lokishogio. Jag är ganska färdig nu, jag är ganska tagen över hur hårt det är att vara ute ensam med den här måtten. Och jag har ju så många flygdagar kvar. Jag får en extra natt där jag träffar en svensk pilot som heter Kea Arnlund och Birgitta. Djupt religiösa, Holmström flyg, pensionerad, hjälpt mycket till med Cessna Caravans, flyg hjälpsändningar. Från Lokishogio var det en sån där centralpunkt när det blev kris i Sydsudan för ett gäng år sedan. Och flög mycket, mycket upp dit. Det var lodger som blommade upp. Mycket flygverksamhet. Man kunde se gamla Hercules vrakliga på flygplatsen och ryska flygmaskiner. Jättespännande ställe, men helt dött idag. Så kommer jag. Så jag får en liten introduktion där, får se vad de gör där. De hjälper, har byggt skolor, latriner, de här Kea och Birgitta. Jag blir bara så imponerad vad människor klarar av när man är entusiastisk och intresserad. De där ska jag återkomma till. Jag hoppas kunna göra någonting för dem. Tänk om vi kunde göra en insamling eller någonting. Alltså bara pinpointa någonting. Den bortglömda delen av Kenya kallas det. Det är aldrig någon hjälpsändningar som når ända upp dit. Där får jag också lite vital info. Det handlar ju väldigt mycket om att träffa piloter på de här platserna. För de kan ju det här. De lokala piloterna vet ju precis. Så där får jag info på hur jag ska bete mig i Nairobi på Wilson Airport som är nästan halt. Jag får en lång flygning ner. Blir lite överraskad över det här bruna, torra. Ser inte så mycket. Det börjar bli höglänt också. Det börjar bli jobbigt och trött för måtten. Så jag hamnar väl på 5600 fot, 5400 fot Nairobi. Och vi pratar 25 grader varmt. Men det lyckas. Och jag stannar faktiskt 5 nätter. Där mår jag inte bra. Magen är inte riktigt bra. Och jag mår inte riktigt bra psykiskt heller, tror jag. Jag är rätt utmattad och har ångest över resten av resan. Jag känner mig väldigt ensam är där. Men det är en väldigt fin miljö. Är ni någonsin i Nairobi måste ni åka till Wilson Airport om ni är flygintresserade. De har en East African Aero Club grundad 27 som är bara, ja, det är ju lite kolonialstil. Och de har en bar och en restaurang och det är gränssnitt in mot flygplatsen som är Afrikas näst mest busiest airport. Det är bara så mycket flyg. Det är bara Cessna Caravans, helikoptrar, Bell, US, allt möjligt som kommer in. Det är mycket service. Så det är hela Afrika som flyger in till Wilson för att få sin kära servad. Massor med gamla hangarer. Det är bara andas på 30-tal och Indiana Jones och den här eran. Så det var så spännande att vara där. Där träffade jag bland annat den helikopterpiloten, den här brittiska piloten. Hörde jag om honom? Han som blev nedskjuten i Tanzania för någon månad sedan av poachers. Han sitter i baren där första kvällen och väntar på maintenance, en helikopter som ska bli färdig. Jag erbjuder honom lite kläder efter ett par dagar för han hade ju inte tagit med sig en overnight bag och den här helikoptern blir ju inte färdig. Jag sitter och bjuder honom på öl och vi sitter och drar våra rövarhistorier. Det var bara en sån härlig miljö och jag blir väldigt väl mottagen. Det gör jag den andra annual. Det gör jag i Nairobi. Den här måtten går ju 30 timmar åt gången cirka. Där byter jag också olja och så kommer jag vidare. Jag flyger via Tanzania. Och
Där träffade jag Borja Rusha, tre nätter, bor hemma hos en familj där. En gammal ordförande i den här aeroklubben som jag lär känna. Så resan får en dynamik. Jag ändrar lite min resrut. Jag hade tänkt Serengeti, men det blir Kilimanjaro och Arusha. Och så får jag lite advice också hur man flyger över de här oändliga platserna. Det är ingenting. Jag hade ju tänkt flyga raka spår upp och säga nej, du följer vägarna. För får du motorstopp, landa, klara dig, så kommer vi inte åt dig. Det är ingen som når dig eller hittar dig långt ut. Så jag får ta lite extra vägar. Jag bor hos en bonde i södra Tanzania som heter Otto. Och i Afrika använder man ju flyg på rätt sätt. Det är mycket general aviation. Du har en Cessna 206 och blir bonde. Då är ett egen strip. För det blir ogörligt att sätta sin bil och åka. Ja, så flyger man till, när man är i Tanzania så flyger man till Wilson Airport och får kärran servad. Och tar med sig frun och så får hon handla det hon ska i Nairobi där det finns supermarkets och affärer på riktigt. Och så bor man oerhört remote och driver. Är ni någon lantbrukare här som är spänd på äventyr, då kan man åka till Tanzania, köpa mark relativt billigt. Och så kan man bli förmögen. Men det gäller att komma underfund med hur man ska bedriva verksamhet i de här delarna. För jag möts ju också av det här, jag blir oerhört frustrerad. Från Egypten hela vägen ner så blir man ju väldigt frustrerad som svensk när det inte fungerar. Jag står ju här och väntar på taxin, det fungerar inte, vad är min flightplan? Så skakar man ju bara på axeln och så säger man, this is Africa. Men när jag hade nått någonstans Kenya, Tanzania, så börjar jag också säga det. Så ler man bara när det blir problem. Så säger man, this is Africa. Och jag måste erkänna, jag hade mycket ångest flyga genom Afrika. Det var mycket 24 oktober. Jag ville ju inte stå på näsan och misslyckas. Jag återkommer faktiskt till det där ordet misslyckas. För inför allt det här, jag står och viftar. Och det är ju, det enklaste hade varit bara att ha flugit. Inte sagt någonting till någon. Så efteråt sagt, jo förresten, jag har precis gjort det här. Men vi ville göra någonting lite mer. Det skulle få snurra lite på sociala, det skulle bli ett litet experiment. Det skulle också få rinna över i lite pengar, så vi har kopplat upp oss på ett charity-projekt med Rotary i Skellefteå. Där vi faktiskt lyckades ihop en summa pengar, så vi är väldigt stolta över. Nu tappade jag nästan tråden. Vi var inne på Kenya, vi var inne på Tanzania och Otto, lantbrukeriet. Jag fortsätter där, jag hittar tillbaka i tråden hoppas jag. Jag kommer in i Zambia, återigen väldigt torrt, följer en flod väldigt lång sträcka ner till Livingstone och Victoria Falls. Och det jag slås över hur oerhört torrt det är. Och den här floden blir bra att följa för det ser ut som det är landningsbart på den här sanden. Det är bara flod undersida så att säga. Och så är det lite vatten i krökarna och där kan det ligga någon liten flodhäst. Så de har stora problem med de här länderna. De har mycket flodhästar som dör. Ibland Zambia och de får inte fyllt på sina reserver med vattenkraft heller. Det var mycket strömavbrott på kvällar och nätter. Mitt Afrika har vi pratat länge om här nu. Nu kommer vi faktiskt till en liten video, ni ska få se lite mer flygning. För nu når jag, vi pratar om Out of Africa, så att jag kanske var lite besviken på de här visuella upplevelserna. Det var inga djur, det var väldigt torrt. Men jag når Botswana så får jag se mina första djur. Och då blir det bara en kakafoni av djur och natur. Botswana är stort som Frankrike. Det bor 2 miljoner människor där. Och det är ändå ett ganska litet land i Afrika. Jag får kontakt med, återigen det här mötet med människor. Jag får kontakt med Brett Warren som bor i Gaborone i södra Botswana. Han är i England och träffar Henry Labourche. Det är bara en av de här hjältarna vi har i England som hjälper oss med de här måttarna som man ringer och frågar om know-how, spare parts, hur gör man, hur flyger man? Och han ringde jag faktiskt och frågade inför den här resan och han säger ju bara, när jag berättat i korta ordalag vad jag tänkt göra, han har en dotter som bor i Malawi, han har hjälpt till med den här måtten som finns i Kenya som var med i filmen Out of Africa, den där gulsvarta som vi alla har sett då, det här romantiska och de här flamingosarna, den tar han hand om. Och när han hör mig berätta om det så säger han bara på engelska, you're mad, you're absolutely mad. Och när han säger det så ler jag, jag bara tänker, nu har jag prickat rätt. Han säger ju någonting, han säger ju någonting bokstavligt, men han gillar ju det här. Men när jag berättar att jag inte har något bromsa så säger han, då blir han nästan lite arg, that's impossible, you cannot fly without brakes. Men jag har flugit utan bromsa.
också. Det har varit lite intermezzo, men det gick. Men jag ska åka hem till Henry och så ska jag förklara att det gick. Men Henry träffar Brett under resans gång. Jag är i Kenya, så plötsligt får jag någon mail från en Brett Warren i Botswana. Han vill ta hand om mig. Så när jag kommer till nordöstra Botswana, då står han och Mark, tar emot. Det tar mindre än en timme. Sen är vi ute på Shobi River och jag sitter med gin och tonic och sånt här biltong, det här torkade köttet man äter. Och så, jag blev nästan nedstängt av elefanter som var på väg över den här floden. Det är så mycket djurliv. Och jag har haft en sån härlig tid med Brett. Första kvällen, vi kommer hem till en liten sommarstuga som Mark har med en egen maid. Och jag vill bara lägga mig i soffa och vila. Så är det bara på med pannlampa, ut i den fyrhjulsdrivna, vi har köpt kött. Och så rätt ut i djungeln, middle of nowhere, stjärnklart. Och vi hör vilda djur. Vi har strålkastarna igång på bilen och så börjar vi elda och skapar glöd. Och så grillar vi kött och dricker öl. Så kommer vi hem 11:30 på kvällen och så ska vi upp 5 på morgonen. 3 på morgonen så slår Mark upp dörren så här med pannlampa. There is elephants in the garden. Men jag tänker, jag kan inte se de elefanterna, det är fint, det är okej. Okay. Och så ut och tittar på de elefanterna, sover 1,5 timme till och så upp 5 på morgonen. Sen får jag den morgonen den bästa flygning jag haft i hela mitt liv, tror jag. Här följer vi Shobi River. Brett säger till mig, du behöver inte ha ångest längre, du behöver inte sitta och titta på kartan, du bara följer efter mig. Han har alltså en Tigermott, han har en Husky, han har en Cessna 206 och en typ extra 300. Han funderar på att köpa fler flygmaskiner. Han har en liten firma i Gabarona, säljer bearings. Men när man lite snitser, lite entreprenör i de här länderna, går det faktiskt att bli ganska rik. Men det är ju det här man ska lära sig också, this is Africa. Ska vi se om vi kan få igång den här då. Och jag blir lite konfunderad här. Solen börjat gå upp. Vi har en husky här ute någonstans som följer med. Han flyger sin Tigermott. Håller mig på lite avstånd. Och jag tycker han flyger lågt. Här är hans skugga. Här är hans flygmaskin. Jag ligger lite högre. Så tänker jag, men det är 4 träd på hela det här öppna området. Och så går vi in. Han flyger mellan dem där. Och så ser jag ju djuren. Så jag tog lite höjd här. Och här ligger han högt, kan jag säga. Och nu strax så där så ska han ner på lite bra höjd igen. Ja. Så här flyger man då, man känner för det. Och flera gånger i Afrika, utan att jag hade någon riktig anledning till det, det var så många timmar och jag blev så utled på det. Så ibland så gick jag bara ner och flög så här. För att det ska bli lite adrenalin, det ska hända någonting. Och ibland låg jag på 3-4 tusen fot. Men där blir det lite tråkigare flygning också. Det blir liksom, ja, inte mycket att titta på. Det där är lite mer spännande. Jag tror jag såg 500 elefanter den här morgonen. Och här är bara några minuter senare. Här går floden in i Okavanga-deltat. Så här lite senare landar vi på en litet dirt strip då. Och det är så vackert här ute i Okavanga-deltat. Det är lite vatten här också, men det är trots allt vatten och djur. Och då hamnar vi på en lodge där det kostar 2,500 US dollar natten att bo per person. Där tar de in oss som kommer ut och hämtar oss 2 dubbeldäckare på fältet. Det står en turboprop, en Malibu eller någonting där. Och dyra gäster. Och så tar de in oss och vi behöver inte betala någonting. Vi sitter och beställer pocherat ägg och yoghurt och flingor. Vi är mitt ute i ingenstans och det är bara superlyx. Det var också fint. Men här kommer det då ytterligare lite flygning. Och jag har Brett här framme någonstans. Han dyker upp ibland. Jag flyger ofta med dörren öppen så man kan sticka ut huvudet och kika. Och man svänger ju ofta också när man är ute och flyger, för nosen täcker ju det som är rakt framåt, så man kan inte flyga för länge bara, utan det är ofta lite korrigeringar, titta vad man har och framförallt om det är lågt och dåligt väder, så man har sina utvägar höger och vänster. Så här ligger Brett. Det ser nästan ut som Piteälven och den höjd jag hade då, får jag nog erkänna. Jag flög så hade jag försökte äta frukost tidigt på morgonen och sen hade jag
oftast en liten vattenflaska som jag var väldigt sparsmakad med att dricka. Så jag kom i luften 7 på morgonen och så flög jag kanske 4, 5, 6 timmar. Så gällde det inte att bli kissnödig. Så jag var oftast lite uttorkad när jag kom fram. Jag var väldigt försiktig med det. Så hade jag kanske något äpple och någon banan. Så jag fikade lite efterhand. Och Gösta beskriver något liknande. Att han hade ett äpple eller en apelsin. Och gissar han hade någon dryck också. Men måtten är väldigt liten, så man har väldigt litet utrymme. Den är ganska obekväm också, för man sitter, stolen slutar väl här. Och jag hade först tänkt ha fallskärm, men jag kom lite för högt upp. Och den var inte bekväm, så jag har suttit på material här lite modernare som är bra för krasch också, som låser upp när det blir stor smäll. Det var väldigt skön att sitta på. Men jag satt ibland väldigt långt ner och försökte sticka in mina fötter långt fram. Ibland högre upp. Jag satt och spände vader bara för att det ska hända någonting. Men det var en utmaning att sitta så många timmar. Orörligt. Så, det börjar dra ihop så här lite. Här är bara lite bilder. Kalahariöknen, alltså Botswana är ju häftigt. Jag vill bara åka dit. Och Kavanga-deltat i norr. Och sen har ni Kalahari. Det är också öken, men det är mycket mer spännande öken tycker jag än Sahara egentligen. Jag trodde jag skulle bli mer intresserad av Sahara, men det var så hostile och det var så jobbigt att sitta öppet. Men Kalahari, här landar vi efter 2,5 timmars flygning. Det flyger också, han gillar att flyga lågt, Brett, så är 10-15 meters höjd i 2,5 timmar. Och ingenting, alltså. Vi såg någon struts någon gång, och något litet djur sådär. Och så är det bara tyst och det är bara dallar av hetta. Här har Mark gömt 3 jeepdunkar i ett skjul med bensin. Så vi hoppas att det ska vara kvar, för han behövde bränsle. Han hade inte riktigt min kapacitet. Och här står vi faktiskt på det stället när vi fick frukost. Nordväst av Maun, som är det här huvudflygplatsen runt Okavanga Delta. Det är mycket ungdomar, mycket småkärror, mycket enmotor, mycket turism, mycket flyg. Jättespännande. Jag tror jag är för Loki Shogio faktiskt. Och den här katten är inte glad. Här är jag, han har den här käppen för att... Men här är vi nere i Gaborone och tittar på lite djur. Och det här är ju faktiskt, här är vi ända nere i Sydafrika. Här är det där man har bestämt att Atlanten och Indian Ocean delas. Det här är Agulhas. Och det här är den nya ägaren till Andrew Field som jag landar på. Det är Afrikas sydligaste flygfält. Där tar jag övernattningen kvällen innan 24 oktober. Så den 24 oktober morgonen tar jag den här bilden och sen flyger jag runt både Agulhas, bort till Kapstaden, runt Agulha Hoppsund och når fram så att säga. Här är Agulha Hoppsunden, så jag hade en fotograf som gick ner och tog bild. Jag trodde han stod här uppe, så det var lite tokigt, men det är bildbeviset. I Göstas bok så åker han till ett minnesmärke syd om diamantstaden Kimberley. Och jag hade inte tänkt åka dit, men de här grabbarna, vår konsul i Gaborone, jag håller ett föredrag för amerikanska ambassadören, tyska ambassadören och ett gäng prominenta personer som vill höra om Cape to Cape och den här skandinaven som kom. Och Kent Nilsson, vår konsul i Gaborone, så hjälpsam. Jag berättar för dem om boerkriget, så 1899 så slår boerna britterna. Under ett slag i december 1899. Och man tror att det är starten på skyttegravskriget. För boerna har grävt ner sig. Det är bönder med jaktgevär. Och så har du då highlanders och brittiska soldater som ska slå till en söndag morgon. Och ställt upp sig och blir massakrerade. För då ligger de i en skyttegrav. Sen är det 100 skandinaver med väldigt mycket svenskar. Även svenska bönder som åker ner för att hjälpa sina bröder. Får till uppgift att hålla en kulle. Och de blir utslagna, för de nås inte av beordringen om reträtt. Man ska dra sig tillbaks kort tid in i slaget. Och slåss till sista man. Det finns ett minnesmärke här. Det kunde icke fly, blott falla kunde de. Så allt det här står kvar. Och det är här 29 när Gösta åker förbi. Så det slutar med att de blir så intresserade av den här historien. Så alla hänger med. Mark i sin husky, Brett i sin husky med sin fru. Och Kent får åka med i Marks husky och så min mått. Så flyger vi till Kimberley, bor på ett jättefint engelskt flott ställe där. Äter mat, träffar lite andra människor. Och så gör vi en missing man morgonen därpå. Och på kvällen har vi med oss Absolut vodka, snapsglas, lax, ägg, kaviar hade ju Kent Nilsson. Och så drar vi oss det här på den här kullen
Och så står jag och viftar på svenska flaggan. Det var faktiskt lite speciellt. Jag har inte upplevt det där tidigare. Vilket intresse det var om historia och hur imponerade de var av skandinaverna. Boerkrigets, deras befälhavare, det slaget ska ha sagt när de vann över britterna. Det var en stor chock, den här förlusten, eller nederlaget. Att vi har, det är Guds förtjänst och skandinaverna. Vi har liksom att tacka för att vi vann. Så det här var ett stort minnesmärke. Det drar ihop så här lite, men jag tycker vi passar det här ungefär. Så ska det få komma lite frågor, tänker jag. För det får vara lite dynamiskt också. Jag tror ni säkert undrar en massa. Men här är då, varför inte, ett avskalat Cape to Cape-projekt som jag vände lite grann på. Först var det storstilade planer med reality-serie, följeflygplan, dyrt. Men det viktiga var ju att genomföra det här. Framförallt med den kvalitet jag ville komma åt. Så nära originalet som möjligt med just André. Och då var det KISS, Keep It Simple Stupid. Och då var det viktigt att nå fram, som vi sa, 24 oktober, 10:03 på eftermiddagen. Så vände vi på det. Vad är det vi måste skära bort för att vi ska komma i luften? Så här i efterhand har jag ibland fått frågan, men borde ni inte haft ännu mer filmat? Och ni borde ha gjort... Jo, men vi satte ribban där den behövde vara för att det skulle gå att genomföra. Och då tycker jag ändå det blev en vinst. För det genomfördes och det blev rätt kvalitet. Men vi gjorde det här spännande med Flight Radar 24. Man kunde i realtid se vad jag var oftast. Och så hade vi en crowdfunding med fundedbyme.com, det här moderna sättet att dra in pengar. För jag upptäckte, jag trodde i min enfald att Sandvik skulle vilja vara med igen. För de betalade hela den första resan. Och de som är så stolta över sin historia, som har 50 000 anställda. Jag var här i Stockholm och på World Trade Center och träffade cheferna. Men det gick inte. Och kanske är det lite svårt att komma och vifta med just äventyr. Man måste kanske genombestiga berget först och visa att jag kan. Jag är en äventyrare. Då blir det kanske intressant. Kanske kan vi göra någonting mer nästa gång. Men det fick ändå rinna över in och pengar. För då sa vi allt överskott från crowdfundingen och den lilla sponsor vi kunde få ska få rinna över in och charity. Så jag finner i Skellefteå ett Rotary-projekt väldigt litet. Det heter Make Reading Cool. Så de här ungarna syd om Kapstaden saknar inspiration och föräldrar och pengar för att gå i skolan. Och den här killen vinner en flygtur med mig. Så vi skramlar ihop 150 000 kronor. Jag skänker 50. Och Skellefteå Rotary 100. Det vart inget överskott. Men vi kände att självklart ska det bli någonting ändå. Så... Nu säljer jag lite föreläsningar och försöker återställa ekonomin så att säga. Men vi är väldigt stolta över det här. Det var väldigt roligt att komma fram. Jag fällde nästan en liten tår här också. Och här är ju min resa. Som från det här ögonblicket när man tänker att fan, nu dör jag 2008. Till att jag har lyckats med det här och kommit fram. Och gjort ett litet avtryck hos 4200 Facebook-följare. Svenskt flyg, ni som är med och tittar och följer och tycker det här är bra. KSAK som tyckte det skulle bli en medalj, årets flygare. Något avtryck. Och så kanske det allra viktigaste, det här med ungar och utbildning. Tänk om man kan använda dem. Jag kan få fortsätta prata om det här och prata om varför man ska gå i skolan. Varför är det viktigt att lära sig språk? Varför är det viktigt att intressera sig för andra kulturer? Och vara nyfiken, hålla den här vikingastilen på Skandinavien. Stellenbosch vart i alla fall, jag rundade alltihop. Jag landade på Morningstar norr om nordväst om Cape Town International, fikade lite, tajmade. Jag tror jag landade 30 sekunder tidigt. Det var ett massa svängande så här och jag satt och sikade, nu får det räcka. Och så kom vi ner och så var det en stor mottagning. Det är så vackert här. Det är kanske en del av er som har varit i Sydafrika, Kapstaden. Stellenbosch, bara att rekommendera. Vilket härligt ställe. Möten med människor har vi egentligen redan pratat om. Här är det faktiskt en svensk mojäng, en Gripen. Så jag gör en flyguppvisning på Johannesburg, Pretoria, på Schwarzkopf. Jag får ett fantastiskt mottagande. De dyker upp med två sitsi, med de här två piloterna. Och ni ser hur de pratar med mig här. Det går att förstå varandra utomlands, piloter emellan. Han höll ett yttervarv, 150 knop, jag flög 75. Så tog vi några jävligt häftiga bilder. Här lämnar vi över checken på 220 000 rand. Det är bara en bild från Khartoum där jag får bli inbjuden till en sudanesisk familj. Där kvinnorna, jag skulle just säga det, jag sa det liknar jul. Alltså det är inte så mycket muslimskt, så mycket islam. Jag kände det här är som jul, det är tradition.
Så nu, istället för en julgran som sticker ut i bagaget så ligger det ett får som är på väg till. Så slaktar man det själv. Det är tanterna som slaktar och sen sitter man och äter med höger hand. Så stoppar man undan vänster som är lite smutsig. Så satt jag med de här 10 barnen till de här föräldrarna. Och den äldsta, han var ju äldre och var kirurg och var välutbildare. Men det var kul att vara med. Det här är bara en bild från Arussa i, heter det va, i Italien. Fick också ett fint mottagande. The General Director of Sudan CIA, Khartoum, och skvadron 308, tror jag den heter, 340, Fox, två unga F-16, två, här är chefen, och öppna dörrar, här sitter vi hos skvadronen på militärsida utan tillstånd och fikar, och så två greker här, flygklubbens ordförande och så den här killen som ställer upp och hjälper mig, jag hade så roligt. Nu börjar det runda av här. Jag har bara skrivit lite det svåraste. Så jag har bara dragit några. Jag har pratat luftrummen. Jag tycker att 2015 jämfört med 29, så det är klart att luftrummen har blivit komplicerat det här med flyg. Det är kanske nästan för komplicerat. Jag kan bli lite trött på det. Och då var det ju Egypten framförallt som har jobbat. Afrika som helhet är jobbigt. De är duktiga på att ta betalt för allting. Europa är en ren fröjd. Enkelt att bara åka. Bränsle, ja, landningstillstånden nämnde jag där lite med flight permits. Man måste nästan ta hjälp om man inte har väldigt gott om tid och bara kan sitta och vänta och finna ut av det själv. Det är bra att använda någon av de här dispatch-funktionerna som finns. De hjälper, finns de som är specialiserade på general aviation. Bränsle, ja gud vad jag har tankat icke 100 ml. Jag har ofta kommit fram i lunchtid, betalat allt, immigration och det här. Och så gäller det att hitta en taxichaufför. Och så försöker man göra sig förstådd. Och så åker vi och köper plastdunkar. Ibland luktar det tvättmedel. Och så spolar man ut det med bensin då, på närmsta bensinmack. Och så börjar man fråga efter oktan. Jag såg aldrig någon siffra på någon pump. Ingen förstod vad oktan var. Och då blev de glada. Så tog de en marmeladburk eller något sånt här. Så hällde de upp lite bränsle. Så. Och så stod man och inspekterade det här. Ibland var det rött, ibland var det blått, ibland var det grönt, ibland var det genomskinligt. Och det luktade väldigt olika. Ibland var det bara liksom rävgift. Alltså. Och så fick man bara bedöma, ska jag hälla det här i min flygmaskin? Men det gick bra. Jag var väldigt noga med att inte få debris eller skräp. Och jag kollade i min gaskulator hela tiden. Och det gick väldigt bra. Jag hade ingen dränering på min färgtank, men den tog jag ut. Den satt med säkerhetsbältena och med snabbkopplingar. Så tömde jag liksom bara ut den. Höll det hela ganska enkelt. Bränsle var en stor utmaning. Ska man genom Afrika och kan tanka bilbensin så är det en enorm fördel. Är man avhängig av 100 eller blir det problem. Då gäller det att ringa in de få platser som trots allt har det fortfarande. Ja, tvingas upp på höga höjder med mått blir det jobbigt. Jag gjorde en flyguppvisning i Johannesburg, också 5,500 fot. Jag kom upp på 7,000 fot. Jag brukar ju stiga lite högre innan jag börjar göra loopings och rollar och sånt där. Jag kom inte högre. Full gas. Jag hade en start i Tanzania på 6000 fot, 30 grader varmt. Och en mått, du kommer alltid i luften. Du, den vevar ju iväg, du får upp stjärten och du får din lättningsfart och du lättar. Och så blir det inte så mycket mer. Och sänker du nosen, ja, då studsar du ner igen. Och höjer du nosen, då sänker du farten och så ramlar du ner igen. Jag upptäckte att det var bara en fart som gällde och fullgas och utmagring. Den magrar man ju framåt, en air control. Och där byggde jag in en lambda-sond som drog ström. Men då tände jag bara den snabbt, strömsatt och den stod och hoppade lite. Men då hade jag på cruise kommit underfund med hur det var ganska jobbigt att magra ut för du ska sänka varvtalet lite. Och sen ska du gasa upp det igen, en air control. En rätt lång process. Men då fann jag ut ungefär vad mätvärdet skulle vara på lambda-sonden. Då kunde jag väldigt snabbt finna det där. Låste, stängde av, plöjde vidare. Fysiken, ja, jag är var lite gammal för det här känner jag. Och jag tycker ändå jag är i bra skick. Det var väldigt jobbigt fysiskt, var ute så länge. Fokus, det var jobbigt att vara ute då 7 veckor. 42 flygdagar, 62 flygningar på egen hand. Och när man då flyger färdigt och inte är pilot längre, ja då ska jag på något vis ta på mig min tekniker caps och seriöst börja titta på flygmaskinen. Vad ska hon ha? Och verkligen gå igenom allting. Det var jobbigt att hålla det fokuset. Och när man sent på kvällen bara ville gå och lägga sig, ja då skulle jag blogga.
skriva om allt jag varit med om. Jag var så trött och jag fick inte iväg det här ibland. Får ringa hem till hustrun halv midnatt och liksom berätta vad jag har skrivit. De kunde lägga ut det. Och så ringer klockan 5 på morgonen och så är det bara ut igen. Det var tufft. Spioneromistankar, det var ju, men det upptäcker jag när jag sitter i den här baren i Nairobi. Där sitter mycket duktiga piloter och de bara skrattar åt mig. Jag tyckte det var lite tufft att berätta att jag har varit arresterad. Ja, det har jag också. Bara, ja, det blir man tydligen. Så man ska inte ta det så personligt. Och det blir som ett, bara ett läge man går i med myndigheterna. Man blir de osäkra och det så här, ja, man blir arresterad. Men det är klart, den egyptiska arméns spioneri, det var inte så bra. Det var inte. Sömn, jag sov dåligt, det var mycket stress att vara ute på det här viset, det var det. Jag ändå brukar ha lätt för att sova. Lärdomar, jag har väl dragit det här redan. Intresse och passion förenar oss över kontinenter. Ni hörde den där tesen jag hade, jag tänkte att det skulle vara samma smile. När du öppnar upp hjärtat på rätt sätt, hittar samma entusiasm, finner den där. Den starka versionen av det här är ju kärlek. Men i den mjukare varianten så är det väl det vi håller på med. Det är entusiasm. Den här oändliga energin. Vi vet inte var den kommer ifrån, men den kan ju flytta på berg. Och den är överallt. Den är ju även i de här länderna. Den här kolsvarta Nubien i norra Sudan. Samma smile. Trots att det är så mycket som inte förenar oss. Så öppnar den här, kring den här gamla flygmaskinen. Så förenar det. Jag tänker flyg. Vi borde flyttas upp på en högre piedestal. Jag tycker det är något väldigt vackert med flyg. Jag tänker flyg är den aerodynamiska bron. Jag hörde ett program om broar. Som vacker tanke med en bro. Den naturen har skilt oss åt. Där man liksom har utvecklat en kultur här och språk och så vi här. Så bygger man ju en bro. Det är ju det gränsöverskridande. Det är där vi förenas. Det är väldigt vackert. Det är vackert i poesin och i andra texter. Men då tänker jag att flyget är ännu vackrare. Det är också en bro. Det är den aerodynamiska bron. Tänk om man tog bort flyget från världen idag. Var skulle vi då hamna? Jag tycker vi skulle ha en lite annan status än vad vi har. Gästvänligheten är större än misstanken. Gud vad gästvänliga de är i Afrika. Men det är för att det inte fungerar där. Det behöver man varandra. Man behöver vara vänlig och titta på varandra och knyta kontakt. Det behöver vi inte i Sverige. Man kan sitta ensam i en lägenhet. Fixa allt online. Kanske någonting att lära av afrikanerna. När jag överkommer utmaningen växer jag som person. Jag har ju varit inne på det här med varför man ska ut på äventyr. Och jag är intresserad av smärta. Det hör ju det. Den brutala kraschen var inget jag sökte. Men där utvecklas jag i det här. Och jag tror att man ibland, inte varje dag, det orkar man inte, men någon lördag morgon ibland ska man inte sova till 10 på förmiddagen och börja steka amerikanska pannkakor 11:30 på förmiddagen. Då ska man ut tidigt och så ska man gå ut och göra något som gör ont. Så man vet, det här kommer då. Jag kommer ångra mig, jag kommer tänka, varför gör jag här ute? Jag tror det är viktigt, jag tänker som, livet är som ett flygplans envelope. Vi piloter tänker väl envelope, ni vet vad jag menar. Hur högt kan man flyga, hur fort, hur sakta? Det är tydligt. Det läser man om i flyghandboken. Men jag själv, jag inser också att jag har också ett envelope. Och det kan vara, är jag trött så är det lite sämre med det. Jag tror att vi ska ut och tänja grejer. Vi ska ut och känna den där smärtan. Tyvärr tror jag att om man krusar som ett trafikflygplan mitt i envelope hela tiden. Då tror jag att psyket blir osäker på vad vi är. Och där kommer ångesten och den psykiska ohälsan. Vi är ju inte förankrade i det här sättet att leva. Vi är förankrade i belastning, trauma. Kunna resa på oss efter ett misslyckande och ta oss vidare. Det jag tycker är väldigt intressant. Man ska ut där. Jag träffar en gubbe på min segling en gång. Han har ensam seglat. Ska också över Atlanten vid La Coruña i nordvästra Spanien. Han har suttit i storm i 3 dygn. Han hade utrustat med en liten tillpile. Det är en liten båt som man går ombord så välter den lite så. Och små snören så. Så han har suttit i överlevnadsdräkt i 3 dygn. Och handstyrt. För han hade ju ingen ström. Han hade ett bilbatteri. Solpanel och tillerpilot, storm och moln. Och då sa han till oss senare på kväll, för jag och brorsan satt och debriefade honom med öl och vin där. Och satt där med stora ögon och lyssnade på den här gubben. Han bara låg och han var gammal, han var närmare 70, stort skägg. Och så sa han bara, när du är så trött så du tror att du ska dö, då klarar du lika mycket till. Och jag tycker det är så befriande att höra det.
Det är mycket av de smärta vi känner kanske när vi lyckas nå ut till det där, kanske också bara hjärnspöken. Och de kan man flytta på. Gud vad vi kan. Där ska man känna en tillförsikt i det. Man ska ut och testa det där ibland, tror jag. Men man behöver inte för Guds skull göra en cape to cape. Det var bara mitt tokiga sätt att komma lite underfund med mig själv. Perspektiven, nyckeln har jag skrivit. Ja, det här kan vi. Piloter, det är något spännande. Det jag tror flyger som socker och alkohol. Inte riktigt byggda för det, men vi svarar väldigt väl mot det. Vårt psyke gillar det där perspektivet med flyg. Och den aerodynamiska bron. Jag tycker det är någonting vackert. Det får jag bara prata ännu mer om flyg. Det är ju det här med att en bro, ska den byggas, får du spränga, du får skövla lite, flytta någonting, gjuta upp, bygga med sten. Du kan bygga murar med sten, men du kan också bygga broar. Men det, du får ändå åstadkomma lite med naturen. Flyg, åtminstone när du kommer i luften, sker fullständigt på naturens betingelse. Aerodynamik finns ju inget vackrare. Det handlar om att lära sig smeka luften på rätt sätt. Så skapar du aerodynamik och den sker alltid på naturens villkor. Därför blir det blir alltid vackert, så att säga. Varför? Jag har redan varit inne på det här. Men här står jag vid det här gränsskiktet, Atlanten, Indiska oceanen. För att utvecklas måste jag utmanas. Mina gränser är fortfarande outforskade. Att leva sin dröm är ett privilegie. Jag känner mig så privilegierad att jag har fått några förutsättningar i det här landet på många olika sätt och vis. De kompisar jag har, det jag har lärt mig från andra. Det support jag har fått under den här resan och jag fortfarande har. Och att jag är själv där med en egen vilja och fångar den. Och jag hoppas att någon gör om samma resa om 80 år och dokumenterar likheter och olikheter. Jag skulle vilja göra en bok. Det här får ju inte bara bli ett elektroniskt avtryck på internet. Det här är ju retro. Självklart skulle det tryckas en bok. Och så hoppas jag någon dammar av den och inspireras till läsning. Och en ungdom längre fram hittar min bok, hittar Justas bok. Och inspireras. Och att man inte förlorar sin historia. För att det är väl som en navigering. Död räkning. Du måste veta vad du var. Och så tittar man på klockan. Man har sin kurs. Man förflyttar sig. Och genom att man vet var man var så vet man var man är. Och jag tänker historien och liknande. Om vi glömmer bort var vi var så förlorar vi oss lite grann i nuet. Och vår riktning. Jag tror kanske. Jag har ju varit inne på attityden. Som man hade redan på den tiden. Saknar vi inte den lite? Den här lite kaxiga attityden. Att man bara, hur svårt kan det vara? Man sätter på sig en kostym. Så flyger man en gammal mått 29 till Kapstaden. För att visa. Man ställde inte de här frågorna vi ställer idag. Men är inte det farligt? Går du verkligen att försäkra flygmaskinen? Men kan du verkligen? Ska man verkligen? Du som har ett flygkapten i SAS. Du har din lön och en fantastisk familj. Varför? Men det har jag väl kanske svarat på. Nu hör jag brinner för de här lite filosofiska frågorna. Så jag tycker på något vis jag har nått fram här. Jag tackar för att jag har fått möjligheten att prata om det här. Allt mellan himmel och jord på något vis. Allt från skruv och bult till det här lite mer. Vad ska man fylla sitt liv med? Vad går allt det här ut på egentligen? Här är jag bara också en sökare. Och det här blir bara kanske mitt svar på vad det hela handlar om. Tack ska ni ha. Och jag öppnar väl upp här. Vi har väl tid för lite frågor. Så jag svarar ju oerhört gärna på vad som helst här. Johan, det är väl så att man klarar dubbelt så mycket som man själv tror. 5 gånger mer än vad hustrun tror och 10 gånger mer än årsan. Ja. Du har klarat mycket mer än vad vi alla har trott var möjligt. Fantastisk entusiasm. Det finns chans för lite frågor, men en sak gäller. Ni får inte prata utan att prata i denna mikrofon. Vem vill fråga? Det kan vara allt från flygtekniskt, liksom, vilka höjder ligger man på, hur fort gick det. Var det något tekniskt krångel med flygplanet? Nej, men jag blev överraskad. Jag var ju väldigt förberedd. Jag hade ju en mått över mycket Whitworth. Verktyg, jag hade en hel del fasta nycklar, väldigt mycket fick jag lämna hemma. Jag hade ju liksom travat upp allt jag ville ha med mig och så insåg att det här får jag inte med mig. För det väger ju en del. Men det är ståltråd, silvertejp, packningscement, packningar, massa bra att ha kring tändsystemet hade jag en hel del så jag kunde byta komponenter i det. Lite extra kablar till det.
Jag hade mycket sånt. Men nästan till min besvikelse. Jag tänkte tidigt också att om det nu bryter samman tekniskt, då får jag ju inte bryta samman själv. Då ska jag försöka le och känna att bra, nu blir det här en del av äventyret. Nu plockar jag av den här cylindern och så ringer jag någon där hemma för att skicka en ny. Så ska vi lösa det. Jag kände en stor tillförsikt i måttens enkelhet och den kunskap jag har på den. Via det jag har lärt mig i måttsammanhang i Sverige. Via Mats Roth och de här killarna. Men den gick väldigt fint. Jag har haft oljeläckage, jag har rättat till. Jag har varit väldigt på. Jag skakar ju mycket där framme, så det är ju mycket att det kan släppa med muttrar och bultar. Så jag har varit och känt på dem mycket. Jag har varit mycket, ja, mycket hands on, att man känner och man drar. Vi hör om det är någon sprygel som har knäckts eller om det är några nya ljud när man drar i allting. Så hon gick ju oerhört bra. Det var ju ingenting. Alltså några oljeläckage. Och sen är det bara mina servicer i tillägg. Fylla på olja, torka olja, tvätta upp så att man kan liksom se om det kommer några nya. Men faktiskt ingenting annat. Jag har lagat vingen i Nairobi. Två spryglar knäcktes. Någon har, tror jag, stått och lutat sig. Och det är de här som har enklare spryglarna som är mellan huvudspryglarna. Det är egentligen bara en pinne. Och de var bägge knäckta. Så det skar vi upp och limmade i nya. De är duktiga med duk och dop i Nairobi. De har mycket sådana kärror. Ja. Är det så att ni alla är förstummade över denna berättelse? Vad blir nästa äventyr? Ja. Vill min fru inte alls höra. Men hon inser ju att det blir någonting. Jag skulle gärna vilja fortsätta flyga. Jag tänker lite vikingar. Jag drömmer om, varför inte flyga i österled? Till Iran. Birka, Iran. Följa vikingabåtarna i Volgo och någonting tjosan. Spagettirutten kan väl någon göra. Venedig, Xi'an. Var kom spagetten ifrån? Marco Polo. Man börjar titta på och breda ut kartorna där, så blir det väldigt spännande. Så ni hör, jag tror man ska kunna göra någonting. Det skulle kunna gå att göra en realityfilm, tror jag. Man skulle kunna, ja, med det här veteranflyg som inramning, tror jag. Det skulle kunna bli väldigt spännande för vem som helst. Så här finns det möjligheter. Vi får se. Ja. När kommer boken? Jag hoppas den kommer innan året är slut. Det skulle vara jättekul och liksom det kunde få bli en julklapp. Jag har lovat alla mina följare att det måste bli en bok. Det blir någon slags självkostnadshistoria. Jag hoppas kunna samla ihop pengar och trycka upp den här. Vi har några rewards kvar på Funded by Me. Det kanske sitter någon här. Det är någon poster som annat vi ska få ut. Vi har inte glömt bort det. Men så kommer boken. Jag drömmer om en barnbok också. Barnböcker är väl lite fascinerande, för de blir lite enkla. Ibland är det så att man som vuxen kanske måste läsa en barnbok för att fatta. Det blir för komplicerat annars. Och jag tänker, den kanske ska heta Den aerodynamiska bron. Den skulle innehålla inspiration till unga varför man måste lära sig läsa och skriva och räkna. Och hur det har kopplingar till äventyr längre fram. Jag vet inte. Jag tycker bara det känns så kul, den möjligheten just med böcker. Jag hoppas i år. Hör det, tiden går. Nu ska vår ordförande få säga slutorden. Tack för allt det här. Jag har en flaska med Red Baron vin. Aha, varsågod. Vad lämpligt. Det brukar vi dela ut. Tack så mycket. Plus ett medlemskap betalt för året. Aha, ja. Tack så mycket. Självklart. Ja, oerhört fantastiskt föredrag. Jag tycker vi ger honom en riktigt varm applåd. Stort tack. Vi måste vara ute för klockan 8, för då vill personalen gå hem, så att jag tänker om ni drar iväg. Tack. 13 april tack. Till nästa gång. Tack.